Mitt namn är Stefan Ståhl och jag ska agera moderator vid dagens seminarium som heter Från kartläggning av människans byggstenar till klinisk praxis. Och jag har bestämt mig att inte presentera de enskilda talarna speciellt mycket, för att dels kan de presentera sig själv och sen tycker jag att varje minut av det de berättar om är väldigt mycket mer värt att höra än att höra mig. Men jag kan inte låta bli att säga några ord. För mig är det här dels ett veritabelt dream team att höra dem berätta om den här forskningen. Men sen, om man gör bara en liten kort historisk tillbakablick, så är det verkligen helt fantastiskt det vi ska få höra. 2001 kartlades första mänskliga arvsmassan. Och många av oss forskare funderar, vad kan vi göra av det här? Vad kommer det att få för praktisk betydelse? Ja, Mattias Uhlén, han satt ju och räknade gener och insåg att ja, vi består, det var inte bara han, det gjorde ju alla life science-forskare, att vi består av 20 000 gener, alltså 20 000 grundproteiner. Och han gav sig då ut på den här resan med fin finansiering från Wallenbergstiftelsen att helt enkelt göra vår inre kartbok. Titta var proteinerna uttrycktes. För det var förvånansvärt få proteiner som man visste vilken funktion de hade, i vilket organ, i vilken vävnad och vilken celltyp de uttrycktes i. Så han har ju ägnat sig åt att göra då en digital kartbok för att lokalisera var och en av de här 20 000 proteinerna. Och det tror jag han kommer att benämna. Sen har då Emma tagit steget in i cellerna. Emma Lundberg kommer att berätta då var lokaliseringen inne i cellerna är. Och då kommer man ju väldigt nära ett proteins funktion. Och för att få händer till att göra detta, händer och hjärnor och ögon, så har hon använt ett grepp som för mig är verkligen definitionen av att tänka utanför boxen. Mer säger jag inte, utan hon får presentera det. Sen kommer då Fredrik att ta steget mot det vi verkligen vill veta. Hur hör den här kartboken ihop med de sjukdomar som vi faktiskt drabbas av i en sorts patologihänseende? Och då börjar det verkligen bli mycket, mycket intressant. Sen har vi en fruktstund mitt i. Det kan vara bra. Och sen kommer då den här kartläggningen för 3 miljarder dollar kostade det där första genomet 2001. Det har då pressats teknikmässigt och kostnadsmässigt och nu är vi nere på kanske 10 000 kronor. Och Anna Widell kommer då berätta hur den här helgenomsekvensningen, kartläggningen av hela vår arvsmassa, faktiskt är någonting vi kan använda när vi går till doktorn och har en sjukdom idag. Det är för mig som ändå har varit i branschen totalt omstörtande att vi nu är i klinisk praxis. Och så kommer Mattias att summera lite grann på slutet och ta det här ännu närmare så att säga vår kliniska praxis, patientnyttan helt enkelt. Så jag tänker inte säga något mer utan bara ge ordet över till det här dream teamet som jag ser det. Och Mattias börjar. Okej, vad snäll du är, Stefan. Ja, det här är den enda sliden jag har på svenska. Så att det är ju, så att vad jag tänkte prata om då är en liten introduktion till egentligen det som kommer efteråt. Och jag tänkte börja precis där Stefan började, i Vita huset. Och jag brukar börja med den här bilden och visa just den förhoppning som fanns då för 16 år sedan när det här genomprojektet var, så att säga, blev annonserat. A milestone for humankind. Och jag tycker nog, eftersom vi var med i det här projektet under hela 90-talet, så var det faktiskt otroligt häftigt, måste jag säga. Men jag brukar också hänvisa till de här hearingsarna som var i senaten i USA med Francis Collins som nu är chef på NIH. Och dessutom var det då en väldig massa omslag på Newsweek och Time om hur nu genomics skulle förändra världen. Och det alla de förutsägelser som Francis Collins gjorde nu, det enda man kan säga då är att ingen, i alla fall väldigt få av dem, har blivit verklighet. Och egentligen kanske det bästa exemplet på den verklighet som faktiskt har skett är det som ni kommer få höra efter fruktpausen, Anna Widell, som är då en fantastisk
så att säga, frukt av det här genomprojektet. Sen är vi då omåttligt stolta över att den här DNA-analysen då tog fart och drog neråt 2007. Och det var faktiskt på grund då av en KTH-innovation stödd av HealthCap som heter Paris Sequencing då, och som då har gjort och startat den här utvecklingen som gör nu att vi kan köra klinisk genomik på allvar. Men det är en annan revolution som har skett. Och det är den här som ni alla känner till, den här läkemedelsrevolutionen, där vi har gått från kemiska läkemedel till biologiska, och där då 6 av de största läkemedel idag är biologiska och antikroppar. Om man också går in då i ett apotek så är ungefär 98-99% av läkemedlen antingen proteiner själva eller då riktade mot proteiner. Så det här är liksom basen till vad vi har hållit på med nu då i nästan 20 år. Att titta på byggstenarna hos människan. Vi hade en ganska dramatisk start. Jag och Figge, som ni kommer att höra, Fredrik som kommer att höra senare, åkte omkring och försökte få finansiering från i England, från Wellcome Trust. Men till slut så var det då Erna Möller som kanske skulle komma idag, som då bestämdes för att det här skulle stanna i Sverige. Och det blev då finansierat av Wallenbergstiftelsen, och nu har vi då kört det här i över 1000 personår. Nästan 100 personår bara i IT-utveckling. Och vad vi har gjort är ju någonting som är ganska häftigt, att få ställa så otroligt centrala frågeställningar om oss själva. Vilka proteiner finns i olika delar av kroppen? Vilka proteiner är vävnadsspecifika? Hur ser proteiner ut som bygger upp ett organ? Vad har vi för proteiner i de olika smådelarna i cellen och så vidare? Och också förstås vilka är proteinerna som vi ska använda för framtidens läkemedel och diagnostik. Och många av de här frågorna fanns inte svar på för 4-5 år sedan. Nu har faktiskt vi svar på dem. Det är ett ganska häftigt projekt på det sättet att det har varit hundratals människor. Faktiskt har det varit 465 personer som har varit anställda på något sätt i projektet sedan vi startade. Många av dem i Asien. Så vi har ett site i Indien och 2 site i Kina och Sydkorea. Men den stora delen har ju varit här i Stockholm och i Uppsala då. Det här är då väldigt mycket ett ingenjörsprogram så tillvida att det är en fabrik där vi producerar proteiner och sen immuniserar dem i kaniner och sen renar och använder dem. Och Figge kommer att prata om den här kommer att prata om immunohistokemi och så. Och Cecilia, som också finns här, har då lett det här att använda de här antikropparna för att se var finns proteiner i olika delar av kroppen. Sen har vi också lärt oss en hel del och teknologin har utvecklats, och det har gjort att vi kan integrera vår eget data som vi har producerat med andra teknologier, och framförallt då att titta på det som kallas RNA, transcriptomics, men också på sista tiden att titta på immunceller i kroppen. Vår examen kan man väl säga, även om det faktiskt är 450 publikationer som har kommit ut av det här projektet av oss. Sen är det faktiskt så nu, om jag får skryta lite grann, att det är nästan 5 publikationer som citerar det här varje dag. Så det är ju ganska också roligt som en akademiker. Men vi hade ett pek i Science för 2 år sedan. En tissue atlas har 990 citeringar, så nästa vecka hoppas vi kunna smälla upp champagneflaskorna och 4000 citeringar. Det är faktiskt det mest citerade peket från Science det året, så det är lite roligt. Vi har också jobbat ganska mycket med någonting som kan tyckas lite trivialt, och det är att om man kan använda RNA. Ni känner ju till centrala dogmat att DNA läses av, man får RNA och sen så översätts det till proteiner.
Och man kan använda mRNA som en proxy, som ett sätt att, att försöka förutsäga proteinnivåer. Och det här har varit otroligt kontroversiellt och är fortfarande otroligt kontroversiellt. Men vi har då hävdat i en serie artiklar att det här går att använda. Och då kan vi använda hela det här batteriet av teknologier som Anna Widell kommer att prata om, genomics, för att också studera proteiner. Så att en av de sakerna som jag tycker vi då har fokuserat på, det är att då ta data från olika stora projekt och integrera och försöka ta den datan och presentera dem så att man så att säga får kunskap av det. Och två sådana stora datasätt är då från Broad Institute i, på Harvard och MIT som heter GTEx, och en annan finns i Japan, ett institut som heter Riken som har då ett stort datasätt som heter Phantom 5 eller Phantom 5. Och nu har vi då i den nya proteinatlasen tagit data från dels då från Broad i USA, dels från Japan och så vårt eget och integrerat. Och på det här sättet så har vi lärt oss otroligt mycket om vilka proteiner som finns i olika delar av kroppen. Så att under den här resan då så har vi lärt oss att vi har nästan hälften av proteinerna som ni har i kroppen behövs i varenda vävnad i kroppen, det vill säga de är någon slags housekeeping. Vi har också lärt oss att det är otroligt få proteiner som är specifika för bara en vävnad. Vi har insulin och troponin och PSA och så vidare, men de är alltså exceptions to the rule. Och lite grann kan man liksom likna det här lite grann med legoklossar. Vi har ganska få byggstenar, de kombineras ihop och så får vi då otroligt komplexa strukturer. Och man börjar liksom bara skönja lite grann av den här underbara komplexiteten. Sen är det också från ett läkemedelsperspektiv är det då intressant att nästan hälften av de läkemedel som vi idag har kommer att påverka varenda vävnad, varenda cell i kroppen. Därför att dess target finns utspritt. Och det här är ju en viss chock för läkemedelsindustrin, men också visar ju då vikten av att man då kör kliniska prövningar för att inte se att det här ger väldigt massa biverkningar. Det här är ju då ett grundforskningsprojekt i dess nästan definition, för att Wallenbergstiftelsen har då tillåtit oss att då släppa ut all den här informationen gratis utan restriktioner i det som kallas open access då. Och det gör ju då att vi vill att så många som möjligt ska gå till den här databasen och titta på hur det ser ut. Och därför är det ganska roligt att se då trenden. Vi var ganska nöjda när vi slog igenom och hade 50 000 besökare per månad. Men som ni ser då under den här, sen vi släppte den här tissueatlasen och även nu på sista tiden som ni ser då när vi har släppt cellatlasen, så har vi en enormt fin trend och är nu en av de största biologiska databaserna i världen med ungefär 200 000 besökare om dagen. Det är också ganska kul att titta vilka är det som besöker oss. Var kommer forskarna inom humanbiologi i världen och liksom hur är det spritt? Och då är det ganska kul att se då den totala dominans från USA. Så ni ser här har då enormt många som kommer och tittar i vår databas. Men den stora överraskningen, kanske inte för alla, är då Kina som var nummer 10 bara för ett år sedan och nu är tvåa och runner-up och håller på liksom att bli väldigt dominant faktiskt. Så det är ganska kul att se. En sak är då som vi har jobbat mycket med i det här är då det här med reproducibilitet, svårt på svenska, reproducibility på engelska i vetenskap. Det har varit väldigt mycket problem med att reproducera vetenskapliga resultat, och det är väldigt sant för antikroppar som ju är våran paradgren. Och därför så har vi då, eftersom det har varit så mycket bråk bland editorer och så vidare i de här tidskrifterna, så bildade vi, jag och Emma, tillsammans en grupp för några år sedan, en International Working Group, där vi då har tagit fram olika guidelines för hur man ska validera antikroppar. Och det här publicerades i en ganska fin tidskrift här för några månader sedan.
Sen är det som har hänt också då att en väldig massa bolag har börjat producera antikroppar. Och vi har då gjort en portal för att kunna visa vilka antikroppar som finns mot humana proteiner. Antibodypedia kallar vi den för. Och där visar det sig då att det finns numera 2,8 miljoner såna här reagens mot de här 20 000 antikropparna. Så det är ganska häftigt. Sen innan jag slutar den här liksom introduktionen, så eftersom vi är på IVA tänkte jag ändå säga lite grann om teknologi. Vi har ju då jobbat med ett ganska unikt projekt så tillvida att för att få fram de här reagensen så måste vi producera mänskliga proteiner i bakterier. Och när jag gjorde min doktorsavhandling så tog det mig ungefär 4 år att producera ett protein. Och jag var väldigt stolt över det, och även min opponent var väldigt positiv. När vi startade det här projektet så var vi då tvungen att börja producera 1000 proteiner i månaden. Och det gör ju då att det liksom blir ett helt annat stuk. Och vi var väl ganska många som tvivlade på att vi skulle kunna klara av att åtminstone producera hundratals per vecka. Och det var ganska skakigt. När vi startade 2003, här ser ni nu hur mycket proteiner som har producerats under de här åren. I slutändan har vi nu producerat 55 000 proteiner, det vill säga fler än en protein per mänskligt protein. Första året lyckades vi få en protein och lyckades få fram en antikropp. Och det var då antagligen den dyraste antikropp som någonsin har producerat. Men det var liksom den läroperiod som vi behövde för att sen kunna göra det här i lite större skala. En annan sak som vi har startat då bara för ett år sedan är då att utnyttja den här kunskapen att producera väldigt mycket proteiner. Det gjorde vi alltså i bakterier. Men tillsammans med AstraZeneca har vi nu startat ett ganska stort projekt där de går in med 30 miljoner kronor för att då titta på alla de proteiner som sekreteras, som kommer ut i plasma. Och det är ungefär mellan 2,5 och 3 000 proteiner. Och vi har då gett oss fasen på i ett samarbetsprojekt mellan Novo Nordisk, fonden, Wallenbergstiftelsen och AstraZeneca att då göra alla dem och göra den typen av liksom, reagensbas för framtiden. Här är det då omöjligt att använda bakterier, utan man får då gå till så att säga däggdjurceller, och då använder vi oss av de pipeline som finns i industrin som heter hamsterceller och har då kört igång det här och det leds då av Hanna och Sofia, och vi har en fantastisk success rate på ungefär 70% där vi syntetiserar genen, stoppar in dem i däggdjurceller, producerar dem här och renar dem. Och idag är vi då, har vi hållit på med det här lite drygt ett år och har då producerat 900 proteiner som då skickas till AstraZeneca, och de stoppar in det här i sina assays för att hitta då morgondagens läkemedel. Så att med det här så tänkte jag bara avsluta med att säga att vi har då fått finansiering från Wallenbergstiftelsen för 8 år till. Det är ju precis det här man vill som en forskare. Först får man ett 12-årsanslag och sen får man ett 8-årsanslag. Så det är 20 år. Det är liksom enkelt, och det brukar jag säga till de här som är lite yngre då. Men fullt så enkelt är det inte. Man måste ju leverera hela tiden. Och nu är vi då inne i en ganska intensiv period där vi försöker utnyttja den här plattformen vi har som vi har liksom byggt upp under 12-13 år. Så att i december kom vi med cellatlasen, det kommer Emma att prata om. I sommar kom vi med en patologiatlas, och båda de här är fullständigt världsunika. Och det kommer Fredrik Pontén att prata om. Och nästa år kommer vi att släppa förhoppningsvis en metabolatlas där vi säger vilka metaboliter produceras i olika delar av kroppen. Och sen ytterligare året efter hoppas vi kunna släppa en plasmaatlas som visar vilka proteiner finns då i blodet hos friska och sjuka. Och då kan vara en grund för framtiden. Sen är det ganska intressant då. Vi har ju liksom fått göra det här projektet visserligen med viss konkurrens. Vi hade ett stort projekt i England
med från Wellcome Trust och ett från NIH. Båda de två har gett upp, så då har vi liksom fått vara lite fria här några år. Men nu börjar det verkligen hetta till. Och jag tror nog många är ganska så avundsjuka på att Sverige håller på och kartlägger alla människans byggstenar. Så nu börjar en hel del filantroper komma in i det här systemet. Och det är ganska intressant. Vilka är då det? Ja, Paul Allen och Microsoft satsar på ett jättestort center i Seattle som heter Allen Cell Atlas. Emma jobbar mycket med dem nu. Zuckerberg, Facebook, går in med totalt 2,6 miljarder dollar i ett någonting som heter Biohub, varav en del av den är en cellatlas då, Stanford UCSF. Google annonserade bara för några dagar sedan att de kommer att gå in mot Precision Medicine i något, det som de kallar Project Baseline. IBM Watson, jag lyssnade just på dem igår, håller nu på att försöka samla den här typen av data och har väldigt mycket diskussioner med oss hur de ska kunna stoppa in våra data i sin IBM Watson Health som de håller på att bygga upp. Så att vi inte hade vi en aning om för ett år sedan att våra konkurrenter skulle vara Microsoft, Facebook, Google och IBM. Och det är ju ganska lustigt för oss som kommer från så att säga bioteknikhållet. Så med det tänkte jag bara avsluta den här introduktionen och säga att det här har varit en fantastisk resa. Vi är otroligt tacksamma till Wallenbergs stiftelsen som har stött den här resan. Men det är också en otrolig massa människor som har spenderat en enorm massa tid med att ta fram det här. Och det är inte bara Wallenberg. Vi är också har ju haft ganska stor nytta av att det har byggts upp det här Science for Life Laboratory på KI Campus med hjälp av regeringens pengar. Men också så håller vi nu på att försöka samla de här olika databaserna i Europa i någonting som heter Elixir, där vi då kommer att vara en av de här kärnorna i den nya databasindikationen som sker i Europa då och även med resten av världen. Sen tycker jag det är ganska häftigt då att vi liksom har hamnat då på KI Campus men ändå inte i det här fantastiska samarbetet mellan KTH, SU och KI. Så att i det som då kallas Science for Life, där nu också Uppsala är med i det projektet. Så med det, Chairman, ska jag bara lämna vidare? Ska vi ta några frågor på det här? Ja, tack i alla fall då. Jag puttar inte undan det, men jag tycker vi tar några frågor nu så kan vi också ta frågor under fruktstunden. Jag tänker på, det är intressant att se just hur många som använder den här. Ja. Och hur har ni liksom marknadsfört och så här kommunicerat hur den finns? Har ni gjort det på något annat sätt än genom liksom vetenskapliga artiklar? Ja, det är en bra fråga. Vi har ju haft två stycken kommunikatörer. Vi försöker ju då ha en blandning av bloggar, lite Facebook, pressreleaser. Försöker också vara med på, har faktiskt på sista tiden också haft lite stands, alltså booths som det heter, jag vet inte ens vad det heter på svenska, på konferenser. Men jag tror ändå den viktiga delen är ändå att vara ute och prata, vara med i de här olika nätverken som finns och att publicera då. Och som jag sa då så har vi ju totalt sett faktiskt producerat 450 artiklar från projektet. Så att på det sättet så sprids det här. Men det har tagit ganska lång tid. Bara för 2-3 år sedan, så om jag var på eller när vi var och pratade på olika konferenser, så visste bara kanske 20% om det här. Nu är det väldigt många fler. Och ja. Ja, det ligger verkligen så här i gränslandet mellan akademi och näringsliv. Men, och vet ni liksom vilka som använder det? Är det forskare inom akademin eller är det liksom
näringslivet? Folk ja, men vi har ganska bra koll då, för att vi har ju IP-adresserna på alla som tittar. Så att, nej, men det är alltså det är väldigt mycket forskare och det är väldigt lite allmänhet. Och det är väldigt mycket. Alla de 30-40 största läkemedelsbolagen är inne varje dag. Så att det tror jag man, ja, jag tror att det börjar sprida sig väldigt mycket. Så det är jätteroligt. Sen är det ju alltid så här att nu när då IBM och Google och de här kommer in, att då ha en databas som är open access betyder ju att de kan i princip bara dra in all data i sina och bygga på det. Och så att vi har ganska mycket diskussioner om det här med open access. Är det liksom så vi ska jobba, eller ska vi så att säga börja vara mer restriktiv mot de som sen vill använda det kommersiellt? Men vi har då kommit fram till att det här är så pass mycket grund för så mycket forskning att det vore väldigt synd att låsa in det i någon typ av system då. Så snarare då så uppmanar vi de här andra databaserna att dra in vårt data, men att försöka länka oss tillbaka till oss då. Ni kan väl ta betalt av IBM? Så nu får mer pengar till grundforskning? Det är en väldigt... Det här har vi pratat om i många timmar. vi har kommit fram till att vi kör open access och inklusive kommersiell användning. Det som då byggs upp med hjälp av Polarlens investering och Zuckerbergs, kommer det vara open data eller är allt det begränsat? De påstår själva i alla fall att det ska vara open access. Så att alla de här, inte IBM Watson förstås, Watson Health, och kanske inte Google Verify eller vad det heter, Verify. Men däremot de här andra initiativen som är betalda av affärsänglar egentligen. Fast det är inte änglar, utan det här är ju faktiskt bidrag. Det verkar finnas en konsensus att man kör det här open access. Ni kommer att få höra från Fredrik Pontén då, där vi då har dragit in 2,5 petabyte ifrån en publik databas i USA och använt den. Och det är tack vare då att den är då helt tillgänglig, så att vi har kunnat ta in den och blanda den med vårt eget och producerat någonting väldigt vackert, tycker jag. Finns det diskussioner då om vilka olika vägval som ni tar i de här olika initiativen, så att man delar upp så att säga forskningen mellan sig? Absolut. Nu har ju både Facebook och Paul Allen, Microsoft har ju annonserat det här under sista halvåret. Så att det har börjat då, det ska vara någon vi ska ha någon gemensam då alla vi de här Cellatlas-initiativen ska ha något möte, Emma, i september. Men det blir första gången då där vi kommer ihop. Men det verkar inte som att någon av dem vill göra den här antikroppsdelen som vi då har liksom hållit på med. Och det är väl nog ingen, alltså amerikanerna vill inte vara nummer två, utan de vill vara nummer ett. Så att de har ju då, försöker då hitta sina nischer där de kan vara komplement till oss. Och det är klart att vi uppmuntrar det. Och så bjuder vi upp Emma. Det är inte ofta man bjuder in en talare som finns både in real life, som det heter, och i den digitala världen. Tack ska du ha. Vad kul att vara här och få prata med er. Ja, och jag är lektor i cellbiologisk proteomik och jobbar på SciLife Lab, KTH i Stockholm.
Ja. Och den här sliden visade Mattias också. Och det jag arbetar med i cellatlasen är att kartlägga proteinerna var de finns på cellulär nivå. Och som Stefan sa, att försöka förstå funktionen av proteinerna. Och om man tänker på det så har våra celler... Nej, det gick lite trögt. Där istället. Våra celler består av organeller. Precis samma sak som organen i våran kropp. Det är funktionella enheter, avgränsade enheter där molekylerna som behövs för att fylla en viss funktion samlas. Så om vi då kan se var proteinerna finns så ger det oss en bra ledtråd om vilken funktion de har. Defekter i, om ett protein finns på fel ställe i cellen, ger det ofta upphov till olika sjukdomar eller utvecklingsdefekter och sånt där. Så det är väldigt viktigt att veta var finns våra proteiner, vad är normalt och vad är avvikelser, och det vill vi försöka förstå. Jag kommer visa väldigt mycket bilder för er, och de har vi genererat genom att använda de här specifika antikropparna som vi genererar i proteinatlasprojekten och färga celler. Jag kommer inte alls att berätta hur vi gör det. Jag visar en slide på hur det ser ut bakom kulisserna. Vill ni veta något mer om det så får ni gärna prata med mig. Det är mycket ingenjörsmässiga lösningar. Vi skalar upp, miniatyriserar, automatiserar och så vidare. Så det är också spännande. Så här ser bilden ut. Kan ni se? Eller ska vi be att någon släcker lite grann? Ja, ni ser. Vad bra. Så vi färgar cellerna. Först använder lite markörer för att se cellerna. Först färgar vi cellkärnan i blått. Cytoskelettet, mikrotubul i rött. Endoplasmatiska retikulet i gult. Så nu har vi en slags känsla av cellen, orientering av cellen. Och så på det här så lägger vi då färgar vi specifika proteiner för alla våra 20 000 gener. Målet. Och så tittar vi på den bilden. Sen känner jag igen det här mönstret och säger, åh, det här proteinet finns i plasmamembranet. Det här proteinet finns i cytoplasman. Det är ofta enzymer. Det här proteinet finns i mitokondrierna. Mitokondrierna är den organellen som producerar all energi till våra celler, hela kroppen. Väldigt viktigt, ja, för de flesta organ, men framförallt för hjärtat. Det förbrukar jättemycket energi. Så fungerar inte mitokondrierna som de ska, så kan man till exempel få hjärtsvikt. Så forskare som jobbar med hjärtsvikt, de hör av sig till oss med jämna mellanrum och frågar, vilka är alla proteiner som finns i mitokondrierna? Så det är så vi hoppas att andra forskare ska använda våra data. Vissa proteiner sitter på ytan av cellen, på plasmamembranet och på sådana här små utskott. Då kan man gissa att det proteinet kanske är inblandat i att känna av omgivningen eller känna vad som händer med granncellerna. Vissa proteiner finns i kärnan, kanske har med DNA-reglering att göra. Eller i nukleolerna, små inre rum i kärnan och så vidare. Men som ni vet så brukar man säga att en bild säger mer än 1000 ord. Hur ska vi då kunna beskriva de här bilderna med ett ord och tro att det täcker hela sanningen? Och det gör det såklart inte. Bilder är väldigt, väldigt rika på information. Så vi började med att kartlägga de 10 stora organellerna i cellen, men insåg snabbt att det är ju alldeles, alldeles för lite. Så nu har vi jobbat upp det här till 32 olika strukturer och vi har 100 000-tals bilder. Så det är väldigt mycket jobb att titta igenom dem igen. Så vi använder oss av flera olika metoder, bland annat artificiell intelligens. Det finns väldigt bra maskininlärning för att känna igen mönster just i bilder. Vi tittar också på bilderna själva och vi har använt oss av medborgarforskning, så kallad citizen science, som jag kommer tillbaka till sen. Men först vill jag visa resultaten av det. Så vi har då lyckats förfina våra klassificeringar av de här bilderna. Jag kan säga att här har vi inte så många proteiner, men 100 kanske, som vi hittar i såna här typer av prickar i cellen som faktiskt är droppar som håller i fettpartiklar. Vi kan se, till skillnad från nukleolen jag visade förut, så är det här ett protein som finns i kärnan, i små granuler i nukleolerna. Vi kan hitta proteiner som har ett speciellt spräckligt mönster och som jobbar med att klyva och splicea RNA. Vi kan hitta såna här proteiner som har en väldigt specifik lokalisation. Nu ska jag prova peka den här, vad bra. Det finns, om man tittar på alla celler så ser vi det knappt. Men tittar ni noga så ser ni att i den här cellen, där kromosomerna precis håller på att dela sig, de ser ni i blått, ser ni proteinet som små gröna prickar som sitter på mitten av varje kromosom. Det är där det röda cytoskelettet tar tag i kromosomerna och delar cellen. Så där finns proteinet. Och sen här, i de här två cellerna som precis har delat sig, de ska bara klippa av den där sista lilla strängen däremellan, då flyttar sig proteinet och finns där. Så här kan vi gissa att det här proteinet, bara av en bild, så kan jag gissa att det är nog väldigt, väldigt viktigt för celldelning. Så här är fördelen med bildbaserad proteomik jämfört med annan typ av proteomik, att vi får mycket, mycket värdefull information. Vi kan också hitta såna här strukturer.
Vi såg dem lite då och då i många år. Vi hade ingen aning om vad det var, så vi kallade dem för strössel. Ser ut som det. Sen hittade vi en publikation och visade sig att den är döpt till Rods and Rings. Väldigt innovativt namn. Man vet inte riktigt vad de fyller för funktion. De är inblandade i många patienter med olika sjukdomar utvecklar autoantikroppar mot de här. Det finns 3-4 kända proteiner och vi har nu i senaste versionen av Cellatlasen hittat 18 proteiner till. Vi har fortfarande inte kunnat säga vad funktionen av den här strukturen är, för vi har inte haft tid att göra sådana studier. Men vi hoppas ju att forskarna som jobbar med det här, att de får 18 pusselbitar till sitt pussel som de hade 3 pusselbitar i, kan hjälpa dem att förstå vad den här mystiska strukturen faktiskt gör. Så totalt sett har vi lokaliserat drygt 12 000 proteiner, så vi är långt ifrån målet på 20 000. Och det beror väl framförallt på att vi har hittat de proteinerna man kan hitta i celler som man lätt odlar i ett labb. För att hitta resten måste vi nog titta i stamceller och celler under utveckling och väldigt specialiserade celltyper. Vi har lokaliserat dem till 32 olika cellulära strukturer och byggt en karta över människans proteiner i cellen, en atlas. Och för att underlätta alla de här bilderna, hundratusentals bilder, alla detaljerade klassificeringar, allting finns tillgängligt i proteinatlasen. Men vi vet också att många inte går in på djupet i atlasen när vi analyserar användandet av den. Så vi har försökt paketera den här informationen i kunskapskapitel som guidar användarna till det de är mest intresserade av och som gör att de lättare kan gå djupare och djupare in i atlasen. Så kapitlerna vi valde att skriva handlar då om skillnader mellan olika celllinjer. Multilokaliserande proteiner, det kommer jag prata lite mer om. De olika organellerna, proteomen i de olika organellerna och proteiner som visar variation på singelcellnivå. Det kommer jag också prata lite mer om. Och ni kan titta på det på atlasen också. Så bilderna jag visade förut, det var jättefina bilder som ofta visade en lokalisation. Men verkligheten är att hälften av alla bilder ser ut så här. Det här proteinet finns i cellkärnan och på ytan. Och det här proteinet finns i mitokondrien och i nukleolen. Och det här är inte den klassiska synen på människans cell. Men vad har proteinet då för funktion om det är på två olika ställen? Så det här är ju väldigt intressant att fundera på. Vad är den biologiska konsekvensen av det här? Är det så att cellen kanske håller proteinet i en organell tills det behövs? Och då kan det släppa ut det till en annan organell för att kontrollera tajmingen. Det kan vara en anledning. Eller kan det vara så att de här proteinerna extra knäcker och har olika jobb på olika ställen i cellen? Det kallas moonlighting på engelska. Och det är ju någonting väldigt spännande. För det, om det är så att hälften av våra proteiner finns på flera ställen i cellen och kanske utför olika funktioner. Det skulle kunna förklara mycket av oväntade bieffekter av läkemedel till exempel. Att många proteiner kanske gör fler saker än vi trodde att de gjorde. Så det är någonting vi är intresserade av att forska vidare på. Sen har vi många bilder som också ser ut så här. Till skillnad från de tidiga bilderna jag visade, då såg alla celler ganska likadana ut. Här ser vi att proteinet i grönt bara finns i vissa celler. Här finns det bara i en cell. Det här är genetiskt identiska celler. Ändå finns det bara där. Och ibland ser det ut så här att det finns mycket. Intensiteten på den gröna färgen motsvarar hur mycket protein det är. Det finns mycket proteiner i vissa celler och lite i andra. Och här kan man också se att det finns mycket i de cellerna som har stor kärna och lite i de med liten kärna. Så då kan man börja tänka att det kanske har att göra med celldelningen. För cellerna växer och sen delar de sig. Där proteinet kanske inte behövs i början och sen allt eftersom cellen växer så kanske det behövs mer. Så vi är väldigt intresserade av de här singelcellvariationerna. Och ibland kan vi också se sådana här variationer. Proteinet finns i en organell, Golgi-apparaten, förutom här. I cellerna som just har delat sig, det finns det i en annan organell, endoplasmatiska retikulet. Så pass mycket som 16% av alla proteiner visar en sån här ganska dramatisk variation på singelcellnivå. Trots att det här är genetiskt identiska celler. Och det här är, till skillnad från de multilokaliserande fenomenet, det ser vi över alla organeller i hela cellen. Det här är vanligast för proteiner i kärna, cytosol, nukleol och mitokondrie. Och vi har också sett att hälften av de här är relaterade till celldelningscykeln. Andra hälften vet vi inte vad det beror på. Om det är slump eller andra deterministiska faktorer får vi se. Jag ska också säga att jag kommer inte att visa någonting av det vi arbetar med maskininlärning och artificiell intelligens för att klassificera de här bilderna. Men vi har bland annat tagit fram en modell
som kan bestämma cellcykelposition på bilderna i den här cellen. Så då kan vi modellera proteinuttrycket över cellcykeln och få ut en slags pseudotemporal information ur bilden. Så i det här fallet kan vi se att det här proteinet, det här starka uttrycket, det motsvarar faktiskt celler som ligger i en sen fas i celldelningen och senare ska dela sig. Så hoppas vi kunna bygga vidare på cellatlasen och verkligen studera proteinerna mer i detalj. Så för att summera den delen, cellatlasen är en fritt tillgänglig karta över människans proteiner i cellen. Kunskap om var proteinerna finns ger ledtrådar om dess funktion. Och sån här typ av information är också väldigt viktigt komplement till andra kvantitativa mätningar av RNA och proteiner inom systembiologi. Studerar du bara RNA så har du ingen aning om var de finns. Så att vi tycker att det är en dimension man alltid ska ta med i sina beräkningar. Och i framtiden här vill vi såklart skapa en komplett och validerad cellatlas. Vi vill titta mer på konsekvenserna av felaktig lokalisering av proteiner och hur det kan bidra till sjukdomar. Och vi vill också skapa en modell av en mänsklig cell som visar hur alla våra 20 000 proteiner varierar över en celldelningscykel. Så det är vårt långsiktiga mål på de här 8 ytterligare åren som Mattias nämnde. Så för att gå in på min andra halva av presentationen, Project Discovery, ett lyckat samarbete mellan forskare och gamers. Då när vi skulle klassificera om alla de här bilderna, vi jobbade med det kontinuerligt, så blev jag kontaktad av en kille i Schweiz som hade en idé och tänkte att man kanske kan göra något med dataspel. Och det byggde vi vidare på. Och jag vet inte hur mycket ni vet om så kallad citizen science eller medborgarforskning. Det finns väldigt mycket jättelyckade sådana projekt. Bland annat Foldit, ett av de mest kända, där forskarna byggde ett pussel. En hemsida där vem som helst kan gå in, lägga det här pusslet och bidra till att väcka proteiner. Väldigt lyckat, men alla såna här spel kämpar väldigt mycket med att rekrytera spelare till deras hemsidor och spel. De måste annonsera och göra massa sånt här som forskare inte är vana vid att göra. Så våran idé var istället att försöka ta forskningen och integrera det i ett existerande dataspel. För det finns ju hur många som helst. Där. Så det här är teamet. Det är vi som har jobbat med det. Från Cellatlasen, litet startup-företag i Schweiz, MMOS, högskolan i Reykjavik och ett ganska stort spelföretag på Island, CSP Games. Och det vi bestämde oss för var att integrera Citizen Science i ett av deras existerande dataspel och göra det som ett minispel för mönsterigenkänning i mikroskopbilden. För vi tänkte att människor är bra på att känna igen mönster. Man kanske inte behöver veta något om biologi för att kunna göra det. Så spelet vi stoppade in det i var EVE Online. Har vi någon här som har spelat det? Nej. Kanske i smyg. Det är ett av de största science fiction massively multiplayer online-spel som finns. Har ungefär 500 000 spelare, 40 000 personer är online ungefär när som helst. Så man kan se det som en mindre svensk stad. Och det är ett helt universum som har allt vi har och mycket, mycket mer därtill. Inga begränsningar. Så till att börja med så kommer jag visa en film nu som visar en nyhetssändning som sändes på nyhetskanalen i spelet när vi släppte det här minispelet. Det är på engelska. The sudden drifter pullback to the 5 known hive systems are believed to be connected to the capsuleer reports that gate restrictions in those systems have been removed, clearing the path for capsuleers committed to pushing back the drifter menace. The conflict has certainly taken its toll on the Amar military, and talks of the withdrawal being a reaction to Sisters of Eve and capsuleer actions only adds insult to injury for the Amar. Meanwhile, Sisters of Eve has launched a crowdsourced analysis of collected drifter data entitled Project Discovery and rallied under the banner of Citizen Science Begins With You. They hope to unlock the new drifter tech so that they may be made public and shared with all. This is Lena Amber, reporting for The Scope. Så det jag ville visa där var hur de har försökt integrera det här i spelnarrativet. Så det de sa i den här filmen var att nu kommer det några varelser, The Drifters. De är mystiska, de är mäktiga, de har massa krafter som alla andra i spelet inte har. Och nu invaderar de här. Och för att motverka det så finns det en liten vänligare organisation som kallas Sisters of Eve som lanserar en crowdsourcing effort för att
kartlägga deras gener, proteiner, för att unlock their tech och kunna klona deras starka egenskaper. Och ledare för det här projektet är då professor Lundberg i spelet. Hon har fräknat som, precis som jag. och ja, så det förklaras i spelet. Det här är den lilla texten som förklarar spelet som säger ungefär precis det jag sa. Så spelarna vet, om de vill tro att det är på riktigt, kan de tro det? Eller så tror många att det bara är påhittat. Det vet vi inte. Men det förklaras i alla fall att det är bilder som kommer direkt från ett labb. Och spelet ser ut så här. Det är väldigt simpelt. Ett litet minispel. Spelarna får en bild. Och så har de referensbilder på alla olika 27 strukturer vi vill att de ska känna igen. De kan klicka på den. De kan... Här klickar den här spelaren väldigt bra. Ser såna här långa streck. Ser här en exempelbild, kan läsa vetenskaplig, en icke-vetenskaplig beskrivning, ser ut som spaghetti, okokt spaghetti. Så ska spelaren välja ett eller flera mönster som den ser, klicka i det, vi analyserar resultaten, jämför med andra spelare och så får spelaren veta av professor Lundberg i spelet då att det här var bra, det här var kanske inte bra, var det bra så får de betalt. Det här är en viktig skillnad mot tidigare spel inom Citizen Science. Det finns belöningar för spelarna. Dels kan de ranka. De börjar som novice analyst. Spelar de mycket kan de bli professor of analysis. Det finns Project Discovery-specifika combat suits. Spelar man riktigt, riktigt, riktigt länge kan man få en sån här. Första spelaren när vi släppte spelet, jag tror han satt 16 timmar i sträck som fick den. Och den andra personen satt 16 timmar och 5 minuter men tog en 5 minuters paus en gång och han kom tvåa. Han gick kanske på toa. Eller någonting. Så det finns plus att de får betalt i spelet. Så de här spelarna har ett annat incitament att spela än tidigare Citizen Science-projekt. Och resultaten av det har varit överväldigande. Tiofaldigt högre än vad vi siade om innan vi släppte spelet. Så över 200 000 personer har spelat idag. Bidragit med 18 miljoner klassificeringar. Spelat 7 000 minuter har de spelat det minispelet. Det är 60 arbetsår. Svenska arbetsår. Så att det är en enorm potential i att använda människors hjärnkapacitet. Att, ska man säga, komma in, tap into spel, dataspel. Det finns mycket att hämta där. Men att tänka på då att spelarna kan ha olika motiv att spela. Det är fortfarande ett sånt här spel. Så den vetenskapliga kvaliteten har vi inte bevisat än. Vi har inte publicerat det än. Så det är en annan... Det ser bra ut kan jag säga. Men man måste vara medveten om att det finns alla typer av spelare. De som spelar för att förstöra, de som spelar för att hjälpa och de som bara klickar lite och ser om de får betalt. Så man måste jobba med det som ett väldigt brusigt datasätt, men det går verkligen att hitta guldkorn. Så det kommer. Får ni höra mer om senare någon gång? Vad som också har varit väldigt bra det här är att det har genererat mycket uppmärksamhet. Vi har fått mycket uppmärksamhet om Proteinatlasen. Publikationer i andra tidningar än vi normalt brukar publicera i. Och vi som har jobbat med det tycker att det mest fantastiska har varit interaktionen med spelarna. Att få höra saker som att, här är lite citat. Jag skulle delta även om det inte fanns några belöningar i spelet. Bara eftersom jag vet att det bidrar till en så god sak. De gillar att det är open access. Vissa säger, titta nu kan jag säga till min mamma att jag forskar. Andra säger, vad konstigt när ett dataspel boostar din person för forskning. Många som säger att äntligen har jag förstått cellbiologin jag skulle ha lärt mig i skolan. Och det tycker jag är en av de finaste grejerna med det här projektet. Att det visar hur man genom dataspel kan få människor att lära sig saker utan att de nästan aktivt försöker lära sig någonting. Och det tror jag är en kraft man kan utnyttja på ett mindre naivt sätt än det här. En annan av mina favoritdelar av det här är också, jag föreläser på KTH på Karolinska institutet och en av mina doktorander, hon föreläser på universitetet i spelet, för det är klart allting finns i det universumet och det kommer många, många fler att lyssna på hennes föreläsningar om hur man klassificerar mikroskopbilder än vad det gör på mina. Så för att summera, vi har i det här projektet demonstrerat att det finns en enorm potential i att kombinera vetenskap och dataspel. Vi har förfinat klassificeringar i proteinatlasen och mer återstår. Och det som också är spännande är att vi kan jämföra klassificeringar från ett fåtal experter, det är oss, med artificiell intelligens och många spelare. För vi kanske är bra på olika saker för att lära sig hur man ska kombinera de här teknikerna framöver.
Och så såklart outreachen och ökade medvetenheten om vikten av proteiner. Av alla spelare så har många i alla fall lärt sig att proteiner är inte någonting man äter. Det är inte enbart någonting man äter för att bygga muskler. Så med det vill jag tacka. Det här är gruppen som jobbar med Cellatlasen och mig. En helt fantastisk grupp och alla finansiärer. Framförallt Wallenbergs stiftelse. Tack. Men vad såg spelbolaget? Varför gjorde de det här? Ja, det är ju inte jag rätt person att svara på, men jag kan spekulera lite grann. Dels har de en ung svensk kvinna som exekutiv producent. Jag tror att hon tyckte att det var lite extra kul att det var ett svenskt ett non-profit projekt. Sen ser de också, de såg kanske potentialen i idén, och sen ser de också chansen att få bra PR. För det är någonting spelbolagen dras ju med, ryktet att spel är inte bra för barn, det är inte bra för någon. Så de vill ju försöka motverka den bilden på det hela. Det är min tolkning. Staffan? Jo, de här fantastiska bilderna, bland annat de på celldelning. Har du provat att göra dem i sekvens som en funktion av tiden, det vill säga en sorts film? Så man ska kunna se vad som händer på ett annat abstrakt sätt. Ja, det skulle vi jättegärna göra. Det finns bara ett problem. Antikropparna vi jobbar med, de här reagenserna, fantastiska reagenserna, de är så stora. Så de kommer inte in i celler utan att man dödar cellerna. Så att vi är låsta vid statiska bilder. Men här kommer det, de här andra cellatlasarna, Zuckerberg och Allen, de jobbar med andra tekniker, CRISPR-Cas9, för att klona in fluorescerande taggar och kunna studera såna här processer i filmer och dynamisk data. Så där jobbar ju, tänker vi, att vi kan jobba ihop med dem. Vi kan säga att titta, det är de här 10 proteinerna som är mest intressanta att göra det här för. Och så vidare. För tyvärr kan vi inte göra det med våra verktyg. Använd mikrofon. Så, tack. Jag tänkte bara fråga om man kommer från skolvärlden och vill använda alla dessa fina bilder. Hur gör man då? Ja, dels så ska jag säga att vi har faktiskt en jättefin poster som var publicerad i Science precis när vi släppte Atlasen. Väldigt utbildningsmässig. Du kan få en kopia av den. Jag kan skicka länken som där ni kan beställa dem. Sen har vi några sidor, det kallas Dictionary på Atlasen, som beskriver cellen, den beskriver vävnader, beskriver skillnad på frisk och sjuk vävnad. Det är ett väldigt bra utbildningsmaterial. Och det finns en beställa på hemsidan då, eller var finns det någonstans? Ja, det ligger på hemsidan. Om du går på About Dictionary så hittar du den. Så annars kan du höra av dig också på vår kontaktmail, så hjälper vi hitta allt du behöver. Jag ska också säga, det glömde jag säga, allt det här arbetet kommer att publiceras när som helst i en artikel i Science också. Så den är in press. Ja, Hans. Fantastiskt. Jag måste gratulera, det var helt otroligt. Men en fråga så här. Är antikroppen alltid så oerhört specifik? Så när du hittar 2-3 proteiner lite varstans här, att det är exakt samma protein då? Nej, det där är våran största... Det där är det vi alltid stångas med. Hur vet vi? Det kan vara en fantastiskt fin bild, men den binder någonting helt annat. Vi har en fantastisk antikropp som binder mykoplasma. Så vi kan se om vi har infektioner. Den ska binda ett humant protein, men vi färgar mykoplasma. Jättebra, men den gör inte det den ska. Så det jobbar vi, precis som Mattias sa. Vi lägger väldigt stor del av våra resurser på att ta fram metoder för att validera specificiteten så att vi vet att vi tittar på rätt sak. Så vi i det som ligger publikt är vi ganska säkra på att allt är rätt. Men vi har några olika nivåer för att säga, är vi jättesäkra, säkra eller lite osäkra. Så det kan man också se. Varsågod.
Ursäkta mig, jag vill fråga på engelska om det är okej. Following up the question that specificity of antibodies, that's a big issue. I have heard nice presentations, both of current presenters. And I wonder, you didn't mention that much about modifications of proteins. You can look at protein and you say, oh, low intensity in one cell, higher intensity in another. However, you can have same protein having different modifications. And then you lead, you have like a wrong. Precis, det är en jättebra kommentar. Våra antikroppar känner inte igen modifikationer. Så vi kommer inte att se skillnad på ett fosforylerat protein och ett icke-fosforylerat protein eftersom de är polyklonala. Så det tror vi att man gör bäst med massspektrometri eller någon annan metod. Det är ingenting vi prioriterar att göra i proteinatlasen. Men utifrån det här med multilokaliserande proteiner, det skulle kunna vara så att det är anledningen till att de lokaliserar olika av cellerna som visade sån här singelcellvariation, som du sa. Hälften av dem korrelerade inte med cellcykeln. Det kanske är fosforerat. Det vore ett datasätt som vore jättespännande att titta på och titta efter modifikationer. Så det tycker jag att ni ska göra. And it is not only just phosphorylation. There are dozens of modifications and beside that you have alternative splicing, so you have different isoforms as well as processing of the peptides afterwards that can be cleaved, then can be actually having, due to differences in sequences, 3D structure. So maybe your specificity of antibodies doesn't recognize the misfolded form, which gives another probably speaker chance to talk about pathologies, I guess. Precis, och det är där en av våra metoder vi försöker validera resultaten på. Exactly. Att göra antikroppar som går mot olika delar av proteinerna. Men ibland så ger de nästan lika resultat med små olikheter. Mm. Och då kan det vara så att vi nästan misstänker att det är någonting sånt där. Men det kräver mycket arbete för att följa upp allt sånt där. Men det är väldigt spännande. Ja. Okej, jag tror att vi får spara vidare frågor. Men mycket bra tidshållning så långt. Och då lämnar vi över ordet till Uppsalas bidrag här till Proteinatlasen, Fredrik Pontén, som tar oss mot cancern och dess gåtor. Tack så hemskt mycket, Stefan. Vad roligt att få vara med i ditt Dream Team och att få prata här på IVA om vår allra senaste skapelse. Ursäkta, under de följande 20 minuterna är att berätta om då vår allra senaste atlas, som vi kallar Pathology Atlas. Och som man kommer att omväxlande kalla för Pathology Atlas och Cancer Atlas, men det är precis samma sak. Jag heter då Fredrik Pontén och är professor i patologi vid Uppsala universitet, men också kliniskt verksam som patolog vid Akademiska sjukhuset. Och har varit med, som Mattias sa, i Proteinatlas-projektet sedan starten. Det här är då en av de tre hörnstenarna i The Human Protein Atlas tillsammans med normalvävnad och cellatlas som Emma just berättade om. Och här ser ni som en skärmdump från hur den atlas ser ut. Den finns inte ännu publikt tillgänglig, men däremot så har vi byggt upp en demoversion som är precis fylld med all data och som fungerar precis som den vanliga proteinatlasen. Och vi kommer att släppa den när vi fått arbete som beskriver resultaten från den här studien publicerade. Men vi väntar med att släppa det publikt tills dess att publikationen har kommit ut. Denna canceratlas eller patologiatlas är fantastisk, som Mattias sa. Den bygger på data från 8000 patienter. De 8000 patienterna representerar de 17 vanligaste cancerformerna hos människan. Och det vi har gjort, och som ingen annan gjort, är att vi har gjort överlevnadsanalyser på alla dessa patienter och cancertyper. Utöver då denna del som bygger på mRNA, jag återkommer till allt det här lite mer alldeles strax, så finns då också en del som är den rena proteindelen, och där vi har då 17 000 proteiner eller 17 000 gen antikroppar mot proteiner, unika proteiner, alltså 85% av alla våra proteiner. Och där har vi då tittat på proteinuttrycksmönster i cancer och presenterar då över 5 miljoner bilder på detta. Allt detta finns som sagt då på vår webbportal och väntar på att förhoppningsvis få detta PEK publicerat.
Det vi gör och som är nytt då, det är de här överlevnadsanalyserna. Och jag skulle först bara vilja, jag vet inte om alla är bekanta med den här typen av kurvor. Kaplan-Meier-plottar eller Kaplan-Meier-kurvor används väldigt mycket inom biomarkörsforskning och annat när man tittar på vad som händer. Längs x-axeln så har man en tidsaxel från 0 här till 10 år. Och på y-axeln så har man överlevnad. Och vid tidpunkten 0 när patienten får sin cancerdiagnos, då lever patienten. Och sedan tickar tiden vidare och vart efter tiden går så dör patienter. Allt efter som tiden går så har man en brant kurva neråt så är det en farlig cancer. Patienterna dör snabbt. Har man en flack kurva så är det mindre farlig cancer. Patienterna överlever länge. Och det snygga med den här metoden är då att man kan ta sin cancerkohort och så kan man titta på olika parametrar. Man kan jämföra till exempel män och kvinnor eller man kan jämföra gamla och unga eller avancerat stadium av cancer med mindre avancerat. Men man kan också då titta på genuttryck och det är det vi har gjort då på alla våra 20 000 gener. Och titta på högt uttryck, lever de länge eller lågt uttryck av den genen, den genen och så vidare i 17 olika cancer. Så 20 000 gener motsvarande 17 cancer i då 8 000 patienter. Och det som Mattias sa, det motsvarar då 2,5 petabyte data. Och för att kunna göra det så har vi då behövt använda 200 000 core-timmar på supercomputercenter. Nu säger jag saker som jag inte ens vet. Jag förstår inte hur stort det är. Och när jag säger vi så är det absolut inte jag. Utan det är våra fantastiska bioinformatiker ledda av Adil Mardinoglu som har gjort det här och spenderat ett halvår med att bearbeta alla de här data. Men jag kommer att visa lite av det här datat och det som ingår i den här datasen. För det första då, om man säger, så kan man titta på cancer. Här är då de 8000 patienterna i en plott, en så kallad PCA-plott där man tittar på likhet. Så när ni ser två stycken kryssar väldigt nära varandra så är det väldigt lika. De där två cancerna är väldigt lika varandra, de där två är väldigt lika varandra. Och sen är det här färgsatt med 17 olika färger och symboler så att ni ser de olika cancertyperna. Och då ser ni att här har vi en cancer, det är njurcancer. Här borta är, vad heter det? Huvudhalscancer, koloncancer och så vidare. De här olika typerna av cancer. Och ni ser att de bildar som moln av patienterna. Och där man kan ju urskilja de här molnen som en cancerform. Och det är ju den diagnosen vi patologer ställer. Det är ju de här olika varianterna. Men ni ser också att det finns ett otroligt överlapp. Att en koloncancer kan vara mycket mer lik en bröstcancer eller en pankreascancer eller någon annan cancer. Och det här säger ju då att visserligen så är cancerna delvis olika varandra beroende på var någonstans de växer, men de överlappar absolut med andra cancertyper också. Det finns ett litet undantag som inte överlappar så mycket och det är levercancer som är mer distinkt än alla de här andra cancerformerna. När vi då har analyserat de här Kaplan-Meier-kurvorna och det är närmare 1 miljon Kaplan-Meier-kurvor som har gjorts i det här projektet så har vi då tittat på hur signifikant skiljer sig högt uttryck mot lågt uttryck för varje gen och varje cancertyp. Och då visar det sig att vi har väldigt, och det är, när man ser det är en prognosfaktor då. En sån gen där högt uttryck korrelerar med god överlevnad eller dålig överlevnad, det är en prognosfaktor. Och vi har då tittat på hur många prognosfaktorer vi har i de olika cancerformerna. Och ni ser i njurcancer finns det väldigt många prognosfaktorer, över 2000, både för dålig prognos och för god prognos. Och bra gen eller god prognos, det är när högt uttryck av en gen då korrelerar med förlängd överlevnadstid. Medan en dålig gen eller en dålig prognosfaktor är då när högt uttryck av proteinet korrelerar med förkortad eller kort överlevnadstid. Men ni ser att de flesta cancer, förutom då njurcancer och levercancer som har väldigt många dåliga gener, så ser ni att det är någonstans mellan 200-500 olika prognostiska faktorer. Och när jag säger statistisk signifikans här så har vi tagit alla de som har p-värde mindre än 0,001 som vi har räknat med här. Jag tänkte jag skulle visa ett exempel från hur den här patologiatlasen ser ut och vad man kan hitta i den. Här är då de cancerformer som finns med. Och om vi tar då hud där vi har då en kohort av patienter med malignt melanom.
Klickar man på det, då kommer man in i proteinatlasen. Man kan komma in i proteinatlasen från de här kunskapssidorna och från många andra sidor. Men ett sätt är att klicka sig in via olika frågeställningar. Då. Här frågar vi då, hur många, eller vilka är då de prognosfaktorer som är signifikanta för malignt melanom? Och det är 205 stycken sådana, och då får man en lista på alla dem. Och då ser ni att den här, den är bara prognostisk i melanom, men många av de här generna, de är alltså prognostiska i mer än en cancertyp. Och om vi väljer en då här som heter Timeless och tittar närmare på den, kan man klicka på den och då kommer man djupare in i proteinatlasen, och då ser ni återigen lite bakgrund om Timeless. Timeless är ett ganska okänt protein som har att göra med cellöverlevnad under cellstress och har varit implikerad för cancer, och som namnet säger också så uttrycks den i hjärnan och har att göra med vår reglering av dygnsrytmen. Hur som helst är detta protein då prognostiskt i tre olika cancerformer, bland annat melanom då. Och om vi då klickar och tittar lite närmare på den här Kaplan-Meier-kurvorna, så har vi då också för varje signifikant prognosfaktor har vi gjort två Kaplan-Meier-kurvor. En där vi har delat hela kohorten i hälften vid medianen och tittar på den hälft av patienterna som har högre uttryck i medianen och den som har lägre uttryck i medianen. Och här ser ni, och sen så har vi också räknat ut var får man den bästa separationen, var är prognosfaktorn som starkast, ju störst skillnad mellan för överlevnad. Och den visar vi här bredvid, och det är vid en cut-off som vi då har satt till 10. Och då ser ni att de som har under 10, det är den här röda eller orangea kurvan. Ni ser att de patienterna dör av väldigt snabbt. Ett hack neråt för varje patient som dör. Medan de som har en lägre mängd av detta, de överlever bättre. Tittar vi sen på alla de 102 patienterna som ingår i den här melanomkorten, så kan det vara lite svårt att se att det här verkligen är så signifikant. Här är rött då, de patienter som har dött. Blått är de patienter som lever. Och här är en tidsaxel, hur många år efter diagnosen, hur många levande år som patienten har. Men tittar man noga så ser man att här över 10 så finns det väldigt mycket mera rött här nere, alltså som har dött inom kort tid. Här finns det många mer som har levt under den tiden och mycket mindre rött. Och så här kan man då analysera alla gener och prognosfaktorer. Det fina kråksången då med den här patologiatlasen eller canceratlasen är att vi också har proteindata och alla dessa fantastiska antikroppar. Så då kan man gå in och titta, ja, var någonstans uttrycks det här proteinet i tumörerna då? Och som vi ser här så uttrycks det i ungefär hälften av tumörerna. Och sen kan man gå in på den bild som ligger längst ner på djupet i proteinatlasen och titta i detalj vilka celler som uttrycker. Här är då ett melanom hos en man som var 74 år gammal. Och kan se då att ungefär 75% av hans tumörceller uttrycker det här timeless-proteinet i kärnan. Då kommer jag över lite grann på den delen av proteinatlasen, proteindelen då. Och där använder vi oss av en metod som heter immunhistokemi och som är en alldeles fantastisk metod när det gäller att titta på vävnadsdistribution av proteiner. Men den är inte alls kvantitativ. Det jag pratade om tidigare var RNA. Då tar man en bit tumörvävnad, man mosar den och extraherar RNA. Och så mäter man på väldigt exakt sätt mängden RNA från alla de celler som finns då i den här tumörvävnadsbiten. Det kan vara inflammatoriska celler och alla möjliga celler. Men då får man ett kvantitativt mått. Immunhistokemi ger ingen kvantifiering mer än den relativa kvantifieringen. Om man har en cell här som är positiv och en här som är negativ, så är det klart att den har mer av proteinet än den som är negativ. Men det ger väldigt fin bild av vävnadsdistribution. Och vi fokuserade ju väldigt tidigt i proteinatlasprojektet redan från början på cancer som sjukdom. Och för varje antikropp som vi har färgat så har vi färgat 216 olika tumörer. Och de har vi då som representerar de 20 vanligaste formerna av cancer. Och det här RNA-datat har vi då från 17 av dessa 20. De här med asterix undantagna, för där har vi inte fått datat. Jag har inte nämnt det, men allt detta data som jag fått har vi fått från TCGA-databasen eller Cancer Genome Atlas-projektet. Jag tror Mattias nämnde det, men det tåls att säga igen. Det är fantastiskt att de har gjort alla dessa data fritt tillgängliga för oss då att importera. Som sagt, 20 olika cancerformer, 12 patienter som representerar varje cancerform, och så har vi också valt prototypiska cancer inom varje grupp, så att vi har med från bröstcancer både duktalcancer och lobulärcancer och så vidare.
Det leder över då på det som närmar sig kliniken från denna mer basala kartläggning, och det är ju det som är väl en av de allra största utmaningarna för den kliniska cancerforskningen idag och en av de största uppgifterna när det gäller klinisk cancerforskning, och det är att försöka hitta markörer som hjälper oss att dela in cancer i vilka är farliga, vilka är mindre farliga, och även att hitta diagnostiska markörer. Den så att säga, underliggande hypotesen för det är ju att tumörceller i tumörvävnaden på sin rätta plats, att de uttrycker proteiner eller har ett mönster av uttryck av olika proteiner som på något sätt signalerar, innehåller den information som behövs för att säga vad är det för typ av tumör. Är det skivepiteliala celler som har blivit tumör? Är det någon särskild körtelcell som har blivit tumör? Men även information om var någonstans tumören har sitt ursprung. Har man en tumör i lungan så kan den förstås vara primär i lungan, men den kan också vara metastas ifrån en annan cancer i bukspottkörteln eller tarmarna eller så. Och den typen av biomarkörer kallas då för diagnostiska markörer. Sen det som vi har tittat på med mRNA här nyss och som jag berättade om, det är då prognosmarkörer. Det vill säga markörer som kan berätta hur farlig en cancer är. Hur aggressiv den är, hur snabbt den kommer tillväxa, hur stor benägenheten har att sprida sig. Och sen det som är väldigt viktigt, och med tanke på alla dessa nya läkemedel som kommer fram och som går mot väldigt specifika proteiner, det är att hitta prediktiva markörer. Det vill säga markörer som kan säga om en specifik patient kommer att svara på ett specifikt läkemedel. Och alla dessa kommer förstås att behövas för den här framtida precision medicine revolutionen som vi är en bit på väg in i. Diagnostiska markörer framförallt för tidig upptäckt av cancer då. Så att proteinatlasen tror jag är ett utmärkt startpunkt för att hitta, screena och börja studera biomarkörer. Sen måste man ta nästa steg, och det är då att gå in och validera sina resultat, bygga stora kliniska kohorter, samla in tumörmaterial och kliniska data, definiera vilka kliniska behov som finns och sen förstås arbeta med detta tills man får fram biomarkörer som verkligen man tror på. Och då kommer nästa stora steg, och det är att försöka starta kliniska prospektiva studier för att verkligen se att det här fungerar på riktigt i verkligheten, i kliniken. Jag ska visa ett exempel bara på en diagnostisk biomarkör som vi har hittat inom proteinatlasprojektet. Det här är från de här kunskapssidorna. Kan man gå in på kolon, tjocktarmen, och sen kan man titta på lite av en sån här sida och se då att för just kolon, tjocktarmen, så finns det 185 stycken gener, proteiner som uttrycks specifikt i tjocktarmen och ingen annanstans. Och så kan man återigen, som jag visade förut, få en lista på alla dessa och så välja då en av dessa, SAT-B2, som man kan titta vidare på. Och då kan man säga att både på proteinnivå och på RNA-nivå så uttrycks det väldigt specifikt i tjocktarmen och i ändtarmen. Här ser man ju också att det uttrycks i hjärnan, men det är inget större problem för en diagnostisk markör om det uttrycks i tjocktarmen och hjärnan, för det är sällan en frågeställning om patienten har en tumör här uppe eller i tarmen. Så att det är kliniskt inte relevant. Och här ser man då också då att antikroppen färgar väldigt bra. Tumörcellerna nästan allihopa starkt positivt färgade i väldigt många, i stor andel. Så här gick vi vidare och validerade denna i över 2500 patienter, varav 1800 hade tjocktarmscancer, och såg till sist då att ungefär 85% av alla tumörer, tjocktarmstumörer, var positiva för denna SAP1. Och det här gjorde vi också en uppföljande klinisk prospektiv studie på en patologavdelning, och så att det fungerade i verkligheten. Tillbaka då till det här första som jag berättade om, det här fantastiska mängden data och alla dessa prognosmarkörer. Det är ju flera tusen prognosmarkörer för olika cancer. Så måste man validera dessa, och det har vi gjort med en hel del av de här. Och då har vi haft tur att ha två stora, fina, väldefinierade kliniska kohorter. En lungcancerkohort med över 350 patienter. Och en koloncancerkohort med över 700 patienter. Och ifrån dessa har vi både mRNA och då tumörvävnad som vi kan färga med våra antikroppar. Och om ni ser de här Kaplan-Meier-kurvorna så ser ni att det här är då datat ifrån TCGA-databasen. Här kommer data från vårt eget RNA. Och här kommer då proteindatat som använt en helt annan metod. Inte alls titta på RNA utan titta på proteinet med antikroppar. Och som ni ser så stämmer det här väl och väl. Så de här
generna eller proteinerna. Och de här generna eller proteinerna, de tror vi starkt på. De här är nog riktigt bra biomarkörer, och de här skulle man kunna då vilja gå vidare med och titta i större oberoende kohorter och kanske göra kliniska prospektiva studier. Så det jag har försökt säga och berätta om är att denna fantastiska patologiatlas, den bygger då på stora mängder data från TCGA-databasen där vi har gjort sekvensering och där vi har gjort dessa överlevnadsanalyser. I grunden bygger den på vår kunnande i patologi och utval av vävnad för att sedan titta också på proteiner. Och sen tror vi, eller jag är övertygad om att denna patologiatlas kommer att vara en startpunkt för väldigt många framtida kliniska studier när det gäller cancerbiomarkörer. Så bara några punkter från själva den här artikeln där vi själva har då analyserat det här datat och försökt förstå oss på allt detta komplexa data. Och om jag ska säga några saker som generella sanningar utifrån denna stora analysen kan man säga att vi ser stor variation i genuttryck inom definierade tumörformer. Det var den här bilden med molnen som överlappar väldigt mycket med varandra och det beror på tumörheterogenitet. Vi har förvånansvärt många prognostiska faktorer. Vi vet ju inte vilka av dessa som är så kallade drivers och som verkligen betyder något för att tumören ska vara farlig. En del kan ju följa med som passagerare också och bara signalera att det är en farlig cancer. Jag har inte sagt någonting om det, men om man tittar generellt på alla de här dåliga prognosgenerna och ser vad har motsvarande proteiner för funktion, så kan man säga att väldigt många av dem har funktioner som har att göra med celltillväxt och celldelning. Det vill säga dåliga prognosfaktorer styr celltillväxt. Medan de bra prognosgenerna, de kodar för proteiner som har att göra med cellens differentiering, cellens specifika karaktärer, alltså det som gör en hudcell eller en hjärncell eller en koloncell, en koloncell. Och sen är det viktigt att komma ihåg att det här är en stor screening, jättemycket prognosfaktorer. Innan det kommer in till klinisk verklighet så är det nödvändigt att man validerar och så småningom också gör då kliniska prospektiva studier som ytterligare validerar den kliniska nyttan eller patientnyttan av framtagna biomarkörer. Det här är då förstås de som har gjort det. Det är våra bioinformatiker, Mattias förstås, som leder oss på nya spännande stigar högre och högre upp längs Himalaya. Och sen våra duktiga medarbetare i proteinatlasen, några av dem. 450 eller vad det var. Och för er som inte tittar så mycket på immunhistokemi så är varje dag vid mikroskopet ett nöje. Man hittar alla möjliga roliga figurer, ibland något som ser glatt ut, ibland blir man lite varm i hjärtat. Och ibland så är det ju så att man nästan häpnar över hur mycket kunskap som finns i dessa bilder. Tack! Är ni helt perplexa över datamängder och kunskap? Varsågod, Natalia. Fantastiskt. Hur pågår det någon diskussion med sjukvården kring just sätta igång kohortstudier? Eller någon dialog med Live till liknande satsningar? Eller? Inte mer än på individuellt, alltså väldigt mycket bygger på samarbete med drivna kliniker som har ett eget intresse. Det finns ingen allmän ansats till det. När det gäller de här alltså diagnostiska markörerna så kan man ju göra med relativt enkla medel få patologavdelningar, åtminstone att färga till exempel för någon viss antikropp under ett år, alla med en viss typ av cancer och sen analysera och så. Och det behövs inte så hemskt mycket pengar för. Men ska man sedan blanda in hela kliniken så är det komplext. Det är tungt. Ja, det är det. Mm. Och en annan fråga skulle jag kunna ställa. Pågår någon diskussion kring göra något liknande för rare diseases? För att just nu är det väldigt mycket diskussion både på nationell och europeisk nivå av behov av liknande insatser för just de sällsynta sju. Är det någonting som ni har funderat? In,
Det som vi inom Proteinatlas, alltså vi, det är fortfarande så att vi lägger liksom det breda, stora informationslagret på en sorts global nivå. Då blir det ju lätt att man tar de vanligaste vävnaderna, de vanligaste cancerformerna och liksom bygger sin referens på det. Tack. Jag kan bara kommentera. Jag tycker det är intressant då att NIH då i USA sponsrar ju då den här Cancer Genome Atlas, och det var nästan $1 miljard som gick in i projektet. Och då gjorde man alltså så att man gjorde en hel genom analys och den här typen av analys på ett stort antal sjukhus i USA. Och sen i och för sig så anonymiserar man förstås datat, men all data gick då ut i publik domän. Så det som vi har då gjort på det här superdatacentret ska i princip alla forskare kunna göra. Och det visar ju lite grann av den styrka det är när vi kan använda data från andra på det här sättet. Och det är väl därför vi också är en stor anhängare av att lämna all data i public domain. Sen har ju Obama då, eller ja, Obama NIH också annonserat att man kommer att genomföra en hel genomanalys på 1 miljon amerikaner. Och där bråkas det nu lite grann hur det ska göras. Men återigen, när man har gjort det så kommer man att lägga allting i publik domän, och då kan vi använda det precis som alla andra. Sen gäller det nu för oss att använda oss av det kliniska material som vi har i Sverige för att liksom använda den och liksom gå hela vägen då till klinisk verklighet. En fråga. Fantastiskt att se. Lite svårförståeligt för en ekonom, men ändå. Det diagrammet du visade där du hade bland annat levercancer och renal cancer högst upp. Ja. Jag har inte mina glasögon med mig, men hade du prostatacancer längst ner? Det var väldigt lite åt både höger och vänster. Ja, det ligger någonstans till vänster. Ska man dra slutsatsen av det att det kommer vara väldigt svårt att hitta diagnostiska biomarkörer för just prostatacancer, eller? Nej, det tror jag inte. Och jag kanske inte förklarar det tillräckligt tydligt, men varje sån här prick är då en patient, men varje prick är också det sammanlagda, så att säga, uttrycket av alla gener som uttrycks i den tumören, kanske 15 000 gener. Och det är klart att för alla prostatacancer, de uttrycker PSA. Det gör ingen av de andra cancerna, och det gör ju att det blir det här molnet. Men det blir fortfarande inte mer än det molnet, för att sen finns det 14 900 andra proteiner som kanske är mer lik en livmodercancer eller någon annan cancer. Jag vet inte om vi pratar om samma diagram. Jag tänkte på det här med liggande staplarna. Ja. Var det det du avsåg nu när du sa? Nej, jag tänkte på molnet. Aha. Men ja. Nej, för i de liggande staplarna så jag tyckte jag såg att det var prostatacancer längst ner. Ja, just det. De är ordnade i överlevnad, alltså hur farliga de är. Ja, just det. Och kan man tolka då att det var väldigt korta staplar på att det är svårt att hitta andra biomarkörer än PSA? Prognosmarkörer. Ja, prognosmarkörer. Diagnosmarkörer kan man nog hitta, men prognosmarkörer så finns inte lika många att hitta som vid till exempel njurcancer där det fanns väldigt många fler. Precis, det är alldeles riktigt. Man kan ju också säga då att vi får en större chans att hitta prognosmarkörer när man har ungefär hälften dör. Därför att om alla överlever, ja, då kan man inte hitta någonting som är prognostiskt. Om alla dör på en gång så hittar man inte heller någonting som är prognostiskt. Och nu råkar det vara så att för prostatacancer så överlever väldigt många. Det var för ganska få som hade dött. Och då betyder det rent statistiskt att vi får ganska många, ganska få. Så att just får då, så att båda de här kategorierna där väldigt många dör väldigt snabbt eller många överlever, där måste man alltså ha väldigt, väldigt stora kohorter för att hitta de bra prognosmarkörerna. Så att det bästa är om patienterna dör ungefär hälften. Bästa och bästa. Ja, det beror på hur man ser det. Kanske får det där vara slutordet för inför fruktsunden. Men jag tycker vi tackar Fredrik också med en applåd. Och jag
Jag tycker vi tar en bensträckare, men vi försöker vara tillbaka om 13 minuter. Eller vi är tillbaka om 13 minuter och kör igång så att Anna och Mattias får sin tid också. Tack så mycket för första delen. På mötet innan här så är att Anna Wedell är den enda talare som brukar få mig att fälla en tår varje gång. Och då kan man ju undra, vad är det för typ av talare? Men jag säger inget mer, utan the floor is yours. Ja, tack så mycket för den introduktionen. Jag heter Anna Wedell då, som sagt, och jag är professor i medicinsk genetik. Så jag är läkare och forskare, och just nu, för närvarande är jag klinikchef på Karolinska universitetssjukhuset för en verksamhet som ägnar sig åt ärftliga sjukdomar. Ovanliga ärftliga sjukdomar inom området ämnesomsättning. Centrum för medfödda metabola sjukdomar. Och jag har arbetat mycket med SciLife Lab från det att det började. När vi skrev den första ansökan 2009. Och sen ett par år har jag klivit in mer som chef i sjukvården för att verkligen se till att det här kommer ut till patienterna. Och då är det helgenomanalyser att tala om. Man kan betrakta det lite som ett proof of concept, för den här sjukdomsgruppen är idealisk att börja med när man för in det här i sjukvården. Så det ska jag beskriva hur vi har gjort det. Jättekort först bakgrund om området. Det här är ju DNA i alla våra celler, arvsmassan, som är uppbyggd av de här byggstenarna A, C, G, T. Och vi vet ju att vi har 3 miljarder byggstenar och någonstans drygt 20 000 gener. Och de här sällsynta sjukdomarna som beror på skador i en enda gen, de kallas för monogena. Och vi vet att det finns åtminstone 10 000 olika sådana. Så det är många, många sjukdomar, men sammantaget så drabbar de en stor del av befolkningen. Som ni ser, många tiotals miljoner individer som vi känner till idag i EU har det här. Och mitt område är då de medfödda metabola sjukdomarna. Ämnesomsättning, hormoner kan man säga. Energibalans och sånt. Jag ska ge ett exempel. Så det är en stor grupp, 10-15%, en ansenlig del av de här sjukdomarna. Det här är vad vi arbetar mycket med. Det här är alltså kemi. De metabola sjukdomarna, det är defekter i kemiska processer. Och i våra celler så sker hela tiden myriader av kemiska reaktioner för att vi ska bilda energi och leva. Och det är när man har fel i någon av dem man får en medfödd metabol sjukdom. Och symptomen man har då är antingen att man bygger upp någonting i kroppen som man inte kan bryta ner. Man förgiftar sig själv. Eller att man inte kan bilda till exempel en neurotransmitter som hjärnan behöver. Och det man inte kan bilda kan vara energi. Och vi har ett väldigt stort intresse av mitokondrier som Emma visade. För det finns många sjukdomar som drabbar mitokondrien och som leder till energibrist. Så det här är alltså vad vi ägnar oss åt. Och diagnostiken av de här sjukdomarna konventionellt, klassiskt, har varit biokemiska analyser. Och det är en väldigt bra grund att ha en väldigt god kunskap om biokemin när man sen kommer med stora datamängder som är genetik. För då kan man kombinera det här och veta ungefär vad man letar efter i genomet. För att man har de här biokemiska, dessa pathways i bakgrunden. Patienterna då, det är väldigt olika vad man kan ha för symptom när man har någon av de här många, många hundra olika sjukdomarna. En väldigt stor grupp är väldigt små barn. Klassiskt kan man säga att man föds frisk, för då är man skyddad av mammans ämnesomsättning i livmodern. Men när man kommer ut och ska klara sig själv så kraschar man efter några dygn för att man inte klarar den omställningen. Och ämnesomsättning, det är inte bara när vi äter och bryter ner saker, utan våra kroppar omsätter sig själva hela tiden. Förra årets Nobelpris, om ni kommer ihåg det, är autofagi. Vi håller på att bryta ner oss själva och recyclar oss själva för att hålla komponenterna fräscha. Så att det är väldigt mycket mer än bara det vi äter, som sagt. Så en väldigt stor grupp av våra patienter är små barn. Och de flesta patienter som hamnar på en neonatal intensivvårdsavdelning som den här bebisen har ju någonting helt annat. Kanske en blodförgiftning, en infektion. Men några har det vi är experter på. Men det kan också vara väldigt gradvisa symptom. Det kan vara bara en effekt på hjärnan. För hjärnan är mest känslig för störd ämnesomsättning. Så det kan vara helt enkelt bara att man inte utvecklas normalt. Och då förstår ni också att det finns enormt stora mängder patienter som har den typen av problem. Och en del har våra sjukdomar. Men sen för att göra det ännu mer komplicerat så har vi jättemycket vuxna patienter. Särskilt när det gäller mitokondriesjukdomarna. För de är ökända för att slå till när som helst i livet och drabba vilket organ som helst. Man kan bli blind plötsligt till exempel i vuxen ålder. Det kan vara en typisk mitokondriesjukdom.
Så att det här är ju en utmaning förstås diagnostiskt, men vad som är ännu viktigare med det här är att väldigt många av de här sjukdomarna kan man behandla om man förstår vad det är för fel och kommer in tidigt. Och vårt jobb går väldigt mycket ut på att hindra hjärnskador och andra irreversibla skador eller tidig död för att snabbt, genom att snabbt hitta rätt diagnos och sätta in rätt behandling. Så det är en utmaning, och vi har haft till vårt förfogande historiskt alla dessa biokemiska metoder som vi har använt. Och så har vi kunnat titta på en gen i taget, för det här beror på skador i enstaka gener. Och nu kan vi då lägga på helgenom på detta. Och ni förstår att det är ett perfekt område, för det är bråttom, det är brett. Vi kan inte gissa på gener och vi kan inte ta en i taget, för det finns så många olika. För att mäta behovet av den här diagnostiken så har vi då vår klinik där jag numera är klinikchef. Och den heter Centrum för medfödda metabola sjukdomar. Och vi arbetar helt annorlunda jämfört med alla andra kliniker som jag känner till. I och med att, på det sättet att vi jobbar på tvären. Vi är egentligen ett labb, men vi är väldigt mycket mer än ett labb. Så våra doktorer är ett team med en väldigt bred, blandad kompetens. Vi har barnläkare, neurologer och endokrinologer. Jag själv råkar vara klinisk genetiker från början. Och vi håller ju bara på med ärftliga sjukdomar, men jag är den enda med den expertisen så att säga, i vårt team. Och så har vi mycket klinisk kemi. Och så har vi också ett brett team med baskunskap. Så vi arbetar helt integrerat, tvärs över alla gränser. Eftersom våra patienter dyker upp överallt i sjukvården. Vi gör PKU-testet som ni, alla ni som har barn vet vad det handlar om. Det är också en extremt intensiv utveckling inom nyföddhetsscreeningen. Alla barn som föds i Sverige droppas blod på ett filterpapper och skickas i kuvert till oss. Och så analyserar vi det just nu för 24 sjukdomar där man kan behandla om man får en tidig diagnos. Det är en intensiv utveckling även här, inte med genetik utan med tandemspektrometri huvudsakligen. Vi räddar knappt 100 barn om året bara med dessa 24 sjukdomar. Och så har vi alla de andra som man så att säga måste börja få symptom innan vi får en chans att hitta. Vi har en väldigt stark forskning. Vi har ett KI Max Planck-lab som fokuserar på de här mekanismerna basvetenskapligt. Så hela vår idé är att ta ett helhetsgrepp och bygga all expertis kring de här frågeställningarna. Vi har arbetat mycket med SciLife Lab alldeles sedan första början, innan det här huset överhuvudtaget fanns. Och som vi har nämnt flera gånger här idag så handlar det då om att vi, de här helt nya metoderna för att sekvensa arvsmassan. Och jag tror att det var Mattias som visade Clinton när man satt i ovala rummet 2001 och hade gjort det första utkastet till genomet. 15 år, kanske var det du som sa, $3 miljarder. Och sen kom tekniksprånget parallellt. Från början så tog hon alltså en bit i taget, seriellt. Och det första genomet läste man med massor av apparater egentligen kan man säga. Och sen kom man på att man kan göra i en enda analys. Kan man parallellt göra allt detta på en gång? Hör ni mig? Bra. Ja. Och det var ett språng utan like verkligen. Och den här bilden är lite gammal. Men det finns ju många tusen genom sekvensbestämda idag. Och vi kan göra det i våra patienter. Men om vi gör det i våra patienter, då är det en klinisk analys. Och det är en helt annan sak än att titta på grupper och hitta associationer. Det duger inte att ha en familj framför sig och säga att det kanske är det här. Det ser ut att möjligen kunna hänga ihop med det här. Vi måste kunna säga säkert om det är en diagnos eller inte en diagnos. Och vi vill heller inte veta om en nyfödd bebis med en viss sjukdom har risk för bröstcancer när han eller hon sannolikt blir stor. Så att vi vill ställa rätt frågor till data. Så vi har lagt ner väldigt mycket tid på att utveckla system för att göra det här kvalitetssäkert, ställa rätt frågor till rätt patient och att snabbt kunna omsätta det här i klinik. För att kunna göra det så har vi byggt ganska tidigt en separat, det här är de olika tekniska plattformarna som finns vid SciLife Lab. Och det finns den stora genomikplattformen som kör forskningsprover. Men sen så finns det våran, det är inte riktigt kanske min, men den som vi jobbar mycket med som är den kliniska plattformen som är fokuserad på patientprover med ett eget datakluster och egen personal. Samma apparater, men i övrigt en dedikerad miljö just för patientprover. Och den kom till 2014. Kom den till. Så vårt koncept som vi har utvecklat är att vi gör de här analyserna, får enorma mängder data för varje individ och massor med varianter, för då jämför man med ett referensgenom och vi är alla väldigt olika som ni vet.
Och sen själva idén är att vi från det genomet extraherar bara det som är relevant. Och då har vi dels byggt en databas med alla gener som är relevanta kliniskt validerade inom vårt område. Det är ungefär 800 stycken just nu. Så vi följer litteraturen, vi läser allt som går att läsa och vi åker på konferenser. Vi håller oss uppdaterade. Det är våra doktorers uppgift. Dessutom så är det ju så att vi måste också veta när vi ska göra det här. Så att här kommer det här multidisciplinära teamet in. Vi finns över hela, vi servar hela landet. Och så fort det dyker upp en patient någonstans där man har den här misstanken så ringer man till oss. Och då är det vi som bedömer om det är relevant att göra den här analysen eller inte. Och så tittar vi då bara efter det där vi känner att vi kan ta komplett ansvar för de fynd vi gör i de här generna. Och sen så har vi utvecklat system, jag ska visa lite grann för hur vi analyserar de här data så vi kan ranka varianterna efter hur farliga de verkar vara. Och så presenterar vi dem för vårt kliniska team. Jag ska visa exempel på det. Och det här är ett språng. Det har fullständigt ändrat hur vi arbetar kliniskt i vår verksamhet. Dessutom är det så att vi har ganska ofta patienter som har väldigt tydliga bevis för att, till exempel en mitokondriesjukdom, men där vi inte hittar någonting i de här 800 kända generna. Och då lyfter vi de här filtren och det är då det blir forskning. Det är då vi upptäcker helt nya sjukdomar. Så tanken är att det här är ett snabbspår där vi gör ett väldigt aktivt arbete för att få in de patienter där det är relevant. Så tittar vi i det som är säkert känt som vi kan tolka. Diagnos, inte diagnos, ganska fort. Och i de få där vi känner att det här är någonting som vi tror är värt mer, då talar vi om noga för patienterna. Det kan ta flera år innan vi vet säkert om vi har hittat rätt eller inte. Så det är helt olika situationer, men det är samma expertis och det är samma typ av patienter. Och både för den kliniska diagnostiken och för forskningen så har det här varit verkligen ett språng. Jag ska försöka visa några exempel på det. Först och främst, vad vi har gjort är att vi har ett litet team av bioinformatiker som har utvecklat alla de här systemen i väldigt nära relation med oss. Och vi skräddarsyr det här efter våra frågeställningar. Vi har Henrik som är huvudpersonen här som har gjort verktyg för att hantera datamängderna och för att annotera dem enligt en mängd olika verktyg som finns publikt men även egna och ranka varianterna så vi får de farliga överst så att säga. Men också kvalitetsverktyg och segregerande i familjer och så vidare. Och sen ett verktyg som presenterar det här för oss kliniker så vi kan sitta och titta precis och förstå vad det här betyder i relation till patienterna. Lite resultat. Vi började då 2014 med det här i kliniskt bruk efter att ha lagt ner mycket tid förstås forskningsmässigt. Och vad vi har gjort hittills i det här kliniska spåret, det här fyrkantiga, titta på det som är känt som vi snabbt kan tolka, de här 800 generna, då har vi hunnit titta på 600 patienter ungefär. Och då ser ni här att 35% av dem får vi en diagnos på, bara i ett väldigt snabbt test. Och det här är patienter som tidigare bara hade oklara problem där vi inte kunde säga om det var en ärftlig sjukdom eller inte. Så det är 200 patienter som plötsligt har någonting vi begriper. Och ni kan också se att det är 150 olika gener, så det är en helt annan heterogenitet. Alla patienter är olika och de är många, många fler än vad vi kunde föreställa oss. Så dessa så kallade sällsynta, de är ju individuellt sällsynta. Men vi har ju alltid vetat att de här kända sjukdomarna fanns bland våra patienter. Men vi har liksom inte haft någon metod att hitta dem. Plötsligt faller det på plats. Så plötsligt har vi som kliniker en helt annan patientpopulation framför oss. Och vi kan äntligen börja behandla rätt från början. Vi har fullständigt ändrat hur vi jobbar. Vad gäller forskningen då så har vi knappt hunnit med. Vi lyfter de här filtren när vi har patienter som vi vet har något nytt. Och vi har hittills hittat, fel knapp, 6 helt nya sjukdomar som vi har publicerat. Var och en av de här har lett till helt ny kunskap om hur hjärnan fungerar, hur sjukdomar uppstår och i flera fall helt ny behandling. Och vi har flera på gång och vi har massor med familjer som vi inte hinner analysera för att det här är ett sånt otroligt språng. Jag ska ge några exempel för att liksom visa hur det här är i verkligheten. Det här är en familj med det här är en pappa, mamma, 2 barn. En liten pojke som föddes för drygt 4 år sedan nu. Frisk, men efter några veckor så blev han slö, aptitlös, tappade aptiten och fick kramper, blev sämre och sämre. Fick specifika förändringar i hjärnan av ett särskilt slag på MR och avled vid 2 månaders ålder. Och han fick diagnosen
som heter akut nekrotiserande encefalit. Man trodde att det var hans influensavirus som han hade just då som gav den här komplicerade bilden, vilket det kan göra. Det trodde man fram tills hans lillebror föddes ett par år senare. Och samma sak händer, och då inser man att det här är ju någonting annat. Det här är en underliggande sjukdom, och våra metabola sjukdomar provoceras ofta fram utav stress, för att det är då man verkligen behöver bilda energi och bryta ner sig själv för att få energi och så vidare. Så det är inte alls ovanligt att det blir på det här sättet. Men då hade vi fått igång det här, och då gjorde vi en analys, tog det genom systemet, och då ser data ut så här när vi får det presenterat för oss, för vårt kliniska team. Vi får alla gener som har varianter i sig i en lång lista. Först bara i den här kliniska listan som vi ber om. Och så är de rankade på väldigt många olika sätt. Jag hinner inte förklara hur, men de är rankade för att bedöma vad verkar mest troligt att vara skadligt. Och då ser ni här, högst upp är det två varianter i samma gen. Och då kan man öppna de här varianterna. Och så får man en ny vy av just den varianten som vi helt skräddarsy till vad vi vill ha. Och då ser vi vad det är för proteinförändring. Vi kan länka till en databas över kända sjukdomar. Vi ser att det är en heterozygot. Det finns en annan variant på den andra kromosomen. Det finns inte några kända databaser. Ser ut att vara farlig. Det tar mindre än en minut att se att det här ifrån ett genom är en diagnos. Som dessutom vet vi, för vi har kompetensen. Vi vet att det stämmer precis med kliniken. Och då är det så att den här diagnosen, som i det här fallet tog 4 dagar, det är en sjukdom som heter biotinsvarande basal ganglisjukdom och går att behandla med 2 vitaminer som är kofaktorer till ett enzym som inte fungerar i den här sjukdomen. Så istället för att gå samma väg som sin bror så får han behandling, och då är det här tårarna för oss alla. För detta är liksom digniteten av vad det här betyder. Av dessa 200 patienter, det är en helt ny verklighet verkligen. Alla är inte så här dramatiska, men det är svårt att riktigt sätta ord på detta. Vi har också gjort så att vi har utvecklat ett akutspår så att vi kan göra det här på 1 dygn. Och så kan vi då välja vilka sjukdomsgrupper vi tycker att vi ska titta på mindre än 1 dygn. Kvalitetssäkrat, presenterat för ett kliniskt team. Och då är det så här att det här är inte vår sjukvård i närheten av att vara redo för. För det finns inte fler team än vi. Och vi kan inte se till att det här... Vi kan inte börja göra helgenom och lämna ut till folk som inte vet vad det betyder. Men vi måste visa vad som går. Och sen gäller det då förstås att rigga resten så att det här kommer hela vägen. Så det är ett proof of concept. Vi är redo och använder det här akut. Men resten av sjukvården är inte redo. Så vi har lite jobb att göra där. Jag ska visa också lite grann vad händer på andra spåret vad det gäller forskningsfynd. Det här är de sjukdomar vi har hittat hittills, och var och en av dem är tunga bidrag till vetenskapen om hur, i vårt fall, oftast hjärnan fungerar, för där har vi vårt specialintresse. Så jag ska ta ett exempel. Det var den första nya sjukdomen vi hittade. Då är det en liten flicka som var ganska typisk bild, inte den här dramatiska insjuknanden utan den här lite mer progressiva som slutade utvecklas och fick kramper. Hon hade inget myelin i sin hjärna när man gjorde MR, och det är den vita substansen som vi behöver. Det är ganska vanligt bland våra patienter att man har avsaknad av vit substans. Hon hade också nedsatt av en metabolit som man kan mäta på det här sättet. Det gör man tillsammans med den här undersökningen. Det är MR-spektroskopi. Man kan mäta olika metaboliter. Vi hittade ingenting fel i våra utredningar, och då gjorde vi det som är vår paradgren. Det här kommer jag ta väldigt snabbt. Jag hinner absolut inte förklara det här, men jag hoppas att det går hem ändå, själva poängen. Vi tog en muskelbiopsi och isolerade hennes mitokondrier levande, och så utsatte vi dem för en massa olika substrat för att se om hon hade en defekt i sin andningskedja. Det här är också en metod som vi är ensamma om att kunna göra på patienter. Och då kunde vi se att hon hade ett avvikande mönster. Det är hennes grå staplarna som är hennes, och det stämmer liksom inte med någon känd sjukdom. Så vi insåg att det här måste vara någonting nytt. Och då kunde vi rent teoretiskt ha hypotesen att det sannolikt är så att man inte kan få in glutamat i sina mitokondrier om det ser ut så här. Och då finns det en transportör som gör det, och då kunde vi via det spåret helt enkelt bevisa att det var så. Jag hinner inte alls förklara hur, men själva resultatet av det här är att vi har förstått att det är fel på hennes AGC, en transportör, som sitter i mitokondriemembranet, det här är mitokondrien, i hennes nervcell som är den här. Hon har fel där. Och det bevisade vi med en massa experimentellt arbete som tog lång tid. Så det är den första patienten i världen med en AGC1-brist.
Vi kunde också förstå, på grund av att vi har det här tvärdisciplinära tänket, att vad som händer här är att när det här inte fungerar så bildas en metabolit sämre som heter så här. Det var den här mimetti-hjärnan, kommer ni ihåg det? På MR-spektroskopi. Och den behövs för att den går över till nästa cell som heter oligodendrocyt. Och här sker då myelinbildningen. Så vi har liksom förstått hela mekanismen för varför hon inte hade myelin. Och då är det så att det står i alla textböcker i neurologi att har man en dålig ämnesomsättning i sina neuron så får man sekundär hypomyelinisering, men ingen vet varför. Men nu vet vi varför. Det beror helt enkelt på att den här pathwayen finns. För det här är nämligen andningskedjan och citronsyracykelns centrala delar av ämnesomsättningen. Så vi förstår det, att har man en dålig ämnesomsättning så saktar det här ner. För den här drivs nämligen av protongradienten som genereras där. Så plötsligt har vi förstått varför alla dessa patienter med dålig myelinbildning har det problemet. På grund av en enda patient som liksom gav nyckeln till att förklara detta. Dessutom så kan vi också tänka lite vidare och läsa på ännu mer och göra ännu fler experiment och inse att rent teoretiskt så är det så att om vi kunde påverka den här delen så skulle man kunna kompensera för det. Och det här är glykolysen, det är det som händer när vi äter kolhydrater. Då förvärras hennes biokemi, kan vi inse. Om man avlastar det här så borde man kunna vända det här. Och då gav vi henne en behandling som heter ketogenkost som vi ger till våra epilepsibarn. Och det har man gjort sedan 20-talet. Man har lärt sig rent empiriskt att om man får en ketogenkost och har svår epilepsi så blir en tredjedel bra av det. Men ingen förstår varför. Men det gjorde vi till henne, för det här hade vi faktiskt en hypotes. Vi tänkte att det skulle kunna vara så att den här feta kosten som blir ketonkroppar går in och ger energi istället för kolhydraterna. Och dessutom så kommer det här att förbättras. Och det visade sig att det funkade jättebra. Så när hon fick sin ketogena kost så fick hon plötsligt myelin som kom tillbaka. Och ett dramatisk klinisk förbättring. Första gången jag träffade henne så hade hon inga, hon kunde inte röra sig, hon hade ingen, gav ingen kontakt, hon var vaken och hade mycket kramper, men inget mer än så. Efter några veckor på den här kosten så började hon röra sig och började gnissla tänder. Nu sitter hon och leker och är fortfarande väldigt sjuk, men en helt annan person. Så det här kan man se, man behöver faktiskt inte vara röntgenläkare för att se att från hon hade hunnit bli 6 år när hon fick sin behandling, men sen började hennes hjärna växa på en kostbehandling. Och det finns ingen behandling av hypomyelinisering känd överhuvudtaget förutom om den är inflammatorisk. Så det är också ett väldigt viktigt proof of concept. En helt ny sjukdom, en helt ny mekanism för hur vi gör vid substans. En behandling som kompenserar för detta. Och sen har vi hittat en till patient för ett år sedan ungefär med samma sjukdom med helgenom. Hon har fått ketogenkost från start och hon är helt normalutvecklad än så länge. Vi vet också att den här genen är kopplad till autism i stora sådana här associationsstudier. Så kanske är det så att en del av patienter med autism som har lågt NAA, vilket vi kan mäta, skulle ha nytta av en ketogenkostbehandling. Så denna enda sjukdom och patient öppnar ett helt nytt forskningsfält, även hon. Och det här är bara ett exempel. Så vi har gjort det. Vi har byggt ihop det här flödet från oss i sjukvården till SciLife Lab. Och så är det här de verktyg som vi själva utvecklar. Vi har vårt lilla team som sitter och programmerar och fixar det här tillsammans med oss. Och när vi behöver en ny länk eller en ny funktion så får vi det. Och så sitter vi och tittar på data gemensamt i detta verktyg där allting laddas upp snabbt. Så det är ett helt nytt sätt att arbeta på. Och vad vi gör nu är att vi sprider det här till fler sjukdomsområden och då måste vi mödosamt bygga upp de här teamen, för det räcker inte med genetiken. Utan vi måste titta på olika delar av data och tänka om, jobba helt annorlunda i sjukvården. Så vi håller på med det och nyckeln där är att vi delar på data. Man gör ett genom en gång och så tittar man på olika bitar beroende på vad man är bäst på. Och så delar man data och bollar patienter och jobbar helt annorlunda. Vi har också byggt upp vår basala forskning kring det här, så vi har ett fluglabb och ett muslabb och vi har 2000 fibroblastlinjer från våra patienter och vi kan göra neuron av dem och vi kan ju då utveckla det här vidare för att verkligen komma till mekanismerna och behandling. Så sammantaget kan man säga att det är dramatiskt för oss som sitter med de här patienterna som vi förut kunde säga att tyvärr, ni har en ärftlig sjukdom, 25% risk nästa gång ni får barn, men vi vet inte vilken, vi kan testa 1 eller 2 eller 3. Men det finns många hundra fler som vi inte har någon metod för.
Nu får vi allting på en gång så att vi jobbar helt annorlunda. Och vi kan äntligen hitta de här patienterna med kända sjukdomar tidigt. Vi kan behandla, många har, det finns ofta behandling fast vi inte har haft en chans förut innan de har varit förskadade så att säga. Så vi har mycket klinisk, klassisk forskning att göra och kartlägga de här grupperna. Och dessutom så går vi då till våra modellsystem och hittar de här mekanismerna, biomarkörerna, NAA var ju en sån. För att långsiktigt komma till läkemedlen förstås. Och detta har ju relevans för de vanliga sjukdomarna. Man kan säga att det är ett helt nytt landskap av de här så kallade sällsynta. De är många fler än vi trodde. Och vi vet att till exempel mitokondrier är inblandade i neurodegeneration. Men man har inte förstått riktigt på vilket sätt. Så om man kan kartlägga de här, hitta biomarkörerna, så kan man ju testa vilka i större grupper av vanliga sjukdomar. Vad är den metabola komponenten? Och då har man förhoppningsvis hittat sina behandlingsmetoder och kan ta det klivet så att säga. Så det är en game changer, en början på någonting som är väldigt, väldigt stort helt enkelt. Men det kräver att man arbetar helt annorlunda än förut. Vi är ganska många inblandade här i vår klinik, det här är vår forskargrupp. Och SciLife Lab har varit jätteviktiga, särskilt Valtteri här och Henrik hos oss. Och väldigt många andra som är inblandade också. Tack så mycket. Jag frågar inte ens om ni håller med. Det här är magiskt. Frågor? Lena? Tack. Det är ju otroligt imponerande och man blir ju helt övertygad på en gång. Vad jag undrar är, för att jag vet sen vi hörde på dig förra gången, att det här har ni startat helt inom ert ordinarie jobb så att säga. Eftersom det här är ju också en lärprocess i sig att bygga upp detta förutom rent det kliniska. Kan du säga lite mer om alltså, hur tog ni idén och hur gick ni vidare? För som sagt, med ett ordinarie arbete som måste pågå hela tiden. Ja, man kan säga att vårt arbetssätt har vi haft tidigare. Vi har jobbat så här integrerat. Om man arbetar med metabola sjukdomar så men vi har redan innan Helenom varit ett labb som har kliniker. Och vi har fått kriga ganska mycket för det, för vi passar liksom inte in i hur sjukvården är organiserad. Så vi har alltid varit lite på tvären helt enkelt och tänkt lite annorlunda. Och då blir det så att man samlar på sig personer som tycker det är roligt att jobba annorlunda. Och det blir lite självgenererande och så blir det väldigt mycket snabba resultat av det. Man kan inte arbeta med de här patienterna utan att inse att min kunskap räcker inte. Hur briljant jag än är på det jag kan så måste jag koppla ihop mig med någon annan. Man måste liksom gilla det. Så det fanns redan. Och sen så kom Helgenom och SciLife Lab. Det var så klockrent. Så att det har varit väldigt naturligt. Men utmaningen nu är ju att ta det här från. Det här är ju som ett projekt som drivs av mig själv och ett par nyckelpersoner till. Att ta det från den formen, ett projekt, till någonting mer systematiskt och få en organisation som stödjer det. Där är vi inte. Och det är det jag brottas mest med nu. Pratar mycket med vårt sjukhus, pratar med vårt landsting, med regeringen faktiskt. För nu vill man ju ha större satsningar på det här. Men då gäller det att man får folk att förstå att det räcker inte att trycka ut massa genom. Utan vi måste ju hålla kvaliteten så att vi kan skörda de här andra bitarna och verkligen förstå vad vi gör. Så att man använder de här metoderna för att komma längre i mekanismerna och inte bara göra associationer, för då blir det ju ytligt så att säga. Men det är inte längre någon dörr att sparka in, utan nu är det bara väldigt mycket arbete helt enkelt. Och vi måste ju bli flera som vill arbeta på det här sättet. Man kan säga att genetik har konventionellt suttit ganska mycket för sig själva och arbetat. Genetik på ett ställe, kemi på ett ställe, barn, patienter på ett ställe, vuxen på ett annat. Vi gör precis tvärtom. Det är det som behövs på fler ställen. Anna tror jag också ville säga. Jag är jätteimponerad, självklart. Ja, en praktisk fråga egentligen. Känner vårdpersonal i Sverige överlag till det här? Eller är det vissa klickar som
som känner till er och som nyttjar er kunskap. Och för det jag tänker på som jag rör mig kopplat till politik, ja, då är det ju inte så jämlikt egentligen vilka som får tillgång till det här. Det är en jättebra fråga, för det är nämligen så att vi är organiserade så att eftersom vi gör nyfödighetsscreeningarna och vi är faktiskt enda landet i världen, återigen skryt, men vi är det enda landet i världen som har en nationellt heltäckande screening som mer än 50 år centraliserat till ett labb. Och det gör att vi har varit tvungna att utveckla system så att är man född i Kiruna och är positiv i screeningen eller är man född i Huddinge så får man samma vård. Så vi har de systemen. Det finns 2 labb i Sverige och det finns 5 kliniker med experter som tar hand om patienterna. Men det är vi som ringer ut alla larm, så vi har det här på plats. Så det är inte ojämlikt. Däremot så är det bara denna lilla nisch av sjukvården som än så länge funkar. Men alla patienter med metabola sjukdomar får samma liksom möjligheter för att barnläkarna känner till det här. Så att de kan vi serva. Men utmaningen är mer att sprida det till andra sjukdomsområden. Inga andra akuta frågor. Då tackar vi Anna igen. Och Mattias får göra en comeback och går också in på profilering av individer, tror jag. Jag tänkte prata om ett annat fantastiskt projekt som också finns på SciLife inom området Precision Medicine. Och det är klart att det här är väl verkligen Precision Medicine som Anna Widell pratade om. Men vad jag tänkte prata om är mera att försöka hitta markörer som kan hjälpa oss att behandla patienter på bästa sätt, men också hitta markörer som kan göra att vi hittar sjukdomar tidigt, och kanske framförallt har det här varit inom kardiovaskulärområdet. Det sätt som vi har jobbat med då är då att försöka kombinera den klassiska diagnostiken, jag kommer komma tillbaka till vad det är, med då en avancerad medical imaging, alltså sina helkropps imaging. Och bildbehandling kanske det heter på svenska. Och sedan då använda oss av hela det här batteriet som vi nu har satt upp på SciLife Lab. Och som jag tycker eller kanske är unikt i världen faktiskt. Vi har haft lite tur därför att Hjärt- och lungfonden satsade på ett stort projekt för några år sedan. Av, och jag antar att det var när Staffan Josefsson, eller jag vet att det var när Staffan Josefsson fanns där. Det är då ett projekt lett ifrån Sahlgrenska, men nu finns på alla universitetssjukhusen i Sverige, som heter Skapis. Där man då under en 5-årsperiod samlar in 30 000 personer, eller samlar in, man undersöker dem, som då får komma en gång och så får man en otroligt avancerad så att säga, fenotypning hur de är, inklusive då helkropps, eller i alla fall jag kan inte säga mer på svenska, CTA och MRI. Så att det är ganska häftigt, och det här är då, nu gör man gör det här och sen följer man dem via register. Vad vi då sa det är att det kanske skulle vara intressant att använda det här för att också titta på wellness, alltså på hälsa, och egentligen följa de här, en del av de här lite mer kontinuerligt. Så då gjorde vi som så att vi slog så att säga, ihop Skapis-projektet med SciLife Lab och valde då ut 100 personer slumpmässigt i Göteborg som då ingick då i sådana här wellnessprogram. Det var ganska stora krav på de här patienterna, för de behöver alltså komma till en sjuksköterska en var tredje månad. Man måste lämna en otrolig massa prov och man måste också då fylla i och berätta vad man har gjort och så vidare. Och dessutom så har man då en sån här aktivitetsband på sig så att man vet när de sover och går i trappor och så vidare. Dessutom får de varje dag svara då på en ganska avancerad questionnaire. Så det här är verkligen att bygga en kunskapsbas så att säga, på ganska kort tid. Vi startar det här, jag kommer tillbaka när vi startar det här, men den klassiska kliniska diagnostiken är ju för att veta vad de har för vitamin D-nivåer och allt det här som går att göra på det klassiska sjukhuslabbet. Och det är ungefär 100 proteiner vi kan titta på, och sen är det då en väldig massa metaboliter. Och det gör vi på de här. Vi slänger på dem i stort sett vad som finns.
Sen har vi då skapningsprojektet och den här imaging-delen. Och där är det då som sagt både med olika typer av CT-scans och olika typer av ultrasound och så vidare. Så kan man alltså, och det är liksom en bas som vi har när patient eller de här individerna kommer in. Det är ju inte patienter de flesta av de här. Och sen det tredje då som då så att säga slängs på det här projektet är då allt det vi har på SciLife Lab. Så att det är ganska billigt nu för oss i ett akademiskt projekt att använda oss av infrastrukturen för att göra helgenomsekvensning, alltså bestämma hela arvsmassan, att titta på hur RNA-nivåerna ser ut i blodceller, titta på mikrobiomet som finns i tarmen, titta då på olika proteiner som finns i blodet, titta på vilka celler som finns i blodet, jag kommer tillbaka till det, och även titta på de metaboliter som finns i urin och det som finns i blod. Och sedan försöka få ihop det här då i en jättestor databas och sen så låta systembiologer titta på den. På ganska kort tid så har vi då, tror jag, det nu absolut mest comprehensive, det största programmet i världen på det här området, där vi producerar mest typ av information om de här individerna. Det är väldigt viktigt, har vi lärt oss, att ha bra sjuksköterskor. Det är de som ser till att de här personerna inte ger upp efter 3 månader. Och nu har vi hållit på i 1,5 år, så vi har haft det, vi är inne på den 6:e besöket. Och i alla fall efter 4 stycken besök så hade vi började med 101 och nu är vi 99 kvar. Och det, om man jämför med alla andra undersökningar så är det här väldigt, väldigt bra. Så att det här är jätteroligt. Det här är då 100 individer. Vi har de valda mellan 50 och 65 år. Det är då man börjar rasa ihop, så att säga. Det är det man vill liksom se. Och sedan då följer vi dem då hur vikter går upp och ner, och om de har sjukdomar, om de reser och hur de äter och så vidare. Här ser man bara BMI-spridningen. Man ser att det är ganska mycket större spridning på kvinnor än män. Och man ser också, det här är då de, det som ni ser, jag ska se om jag kan ta, har vi någon pekare? Fyrkanten. Är det den där? Ja, titta. Här är de 4 visiterna och hur BMI har förändrat. Och man ser då att den här kommer jag tillbaka. Det är en bagare som slutar äta russin. Och gick ner faktiskt nästan 10 BMI-enheter. Så det är ganska häftigt. Hur som helst. Vi startade det här i oktober 2015. Så vi har hållit på då i 1,5 år och har då börjat samla en enorm massa data. Dels då från Sahlgrenska, det kliniska, dels de här imaging-data, hur mycket de går och så vidare. Helgenomsekvensning, så vi vet precis vad de har för DNA, RNA. Cyto kommer jag tillbaka till vad det är, men det är väldigt, väldigt spännande. Och sedan då väldigt, väldigt nya metoder för att titta på vilka proteiner vi har i blodet på ett väldigt högkvantitativt sätt. Sen håller vi på med mikrobiomet. Det är också ganska spännande att se vad som händer med tarmfloran under gången. Och även metabolomics och lipidomics. De här data är på väg in. Lite grann bara för att få en känsla för det lättaste sättet. Om vi tar till exempel då Cytoff, som är ett nytt sätt att titta på vilka blodceller man har. Och då är det inte bara så att man ser hur många T-celler och B-celler, utan då kan man dela upp blodcellerna i 119 celltyper. Man har i det här då tittat på 39 miljoner celler. Och på det sättet kunna då dela upp patienterna i en sån här PCA-plott som då visar lite grann var någonstans i liksom hur lika är de här blodcellerna i olika patienter och under olika visiter med varann. Och här ser man typiskt på vintern är de ganska sjuka och man får en speciell typ av blodceller.
Mikrobiomet är otroligt intressant. Vi har både jobbat med folk på Chalmers och Göteborgs universitet, Fredrik Bäckered, och folk på Clinical Genetics, eller Genomics som Anna pratade om. Och då kan man då titta på i det här fallet, hur, återigen i en sån här PCA-plott, där man då tar alla de miljontals bakterier som finns inne i tarmen och ser hur lika är patient eller bakteriepopulationen i olika patienter och hur förändras de under tidens gång. Och det här är då under 9 månader och man ser att de flesta har en ganska unik flora och som de behåller. Och sen har man då andra som rör sig väldigt mycket i den här. Och det är ganska intressant att se när de börjar röra sig, vad beror det då på? Det som vi är kanske mest och där vi kanske är unikast i världen är att vi tittar på plasmaproteiner på ett helt nytt sätt. Vi använder oss av en teknik som har utvecklats i Uppsala av Ulf Landegren, ett bolag som heter Olink. Och där kan man då med 11 stycken paneler titta på nästan 1000 proteiner i plasma på ett otroligt kvantitativt sätt. Och jag kanske ska säga att många av de här panelerna inte ens kommersiellt tillgängliga men är på väg ut nu. Och på det sättet så kan vi då se hur de här olika proteinerna varierar och vad som händer under resans gång. Och det är flera saker som vi är intresserade av. Dels hur förändras man under tiden, hur lika är personer under resans gång och också hur är olika är man mellan olika individer. Och också vad som händer när man slutar äta russin och sånt här. Hur som helst, det här är då bara ett protein, ett ganska intressant protein som heter leptin, som har att göra med fetma. Man kan då se, det här är typiskt då, det här är då koncentrationen av det här proteinet i blod vid visit 1 som var ju då i oktober-november för 1,5 år sedan och sedan 3 månader senare. Och så ser man de 100 individerna, man ser män här nere och kvinnor här uppe och man ser ganska omedelbart att kvinnor har lite högre i snitt koncentration av det här proteinet. Men man ser också att det är ganska konstant, man har så att säga sin unika leptinprofil och den behåller man mellan visit 1 och 2, visit 1 och 3, visit 1 och 4 och så vidare. Och det kan man också se här nere. Man kan då ta alla de här, det här molnet av nästan 1000 proteiner och återigen titta nu i det här fallet 84 av de här individerna och se hur förändrar sig de under ett år då. Och ni kanske kan se här på numren och färgerna här då, så ser man då att då tittar man totalt sett på alla proteiner i blodet på er. Så hamnar ni någonstans här och de är olika. Så det betyder att alla vi i det här rummet har lite olika proteinprofiler. Men vi behåller det åtminstone under ett år. Jag tror ingen har visat det här förut. Och man kan också se det här. Sen är det då intressant att se på vad som händer med de här outliersna. Så här har vi Vagan. Han hade ett väldigt högt BMI. Sjuksköterskan tjatade på honom. Efter visit 2 så bestämde han sig för att sluta äta russin och deg. Och han gick som sagt ner. Vad som då hände var att vi kan då titta på alla proteiner i blodet, vad som då händer. Och det intressanta är då att han förlorade vikt efter visit 4, alltså efter ett år. Men ni ser här att han började banta mellan visit 2 och 3. Och det ser vi här att hela hans proteinprofil bara förändras enormt. Trots att vikten inte ens, den rörde sig inte och BMI ändrades inte. Så det här visar då att hela kroppen ställer in sig på en annan diet och håller på att förändra sig. Men man har faktiskt inte manifesterat det än i förlorad vikt. Och det är ganska intressant. Och sen stannar man här borta. Det här är en annan person. Åkte till Thailand mellan visit 1 och 2. Den har då en proteinprofil som är ganska normal som ligger här borta. Sen fick den en ganska allvarlig knäinfektion i Thailand. Behandlad med penicillin och så vidare. Kom hem och var ganska sjuk när den kom till visit 2.
Och om ni tittar på den här plotten då, som då visar så att det är alla de här 900 proteiner som ser ut, så ser man då att han har förändrat sig väldigt mycket från när han var frisk och sen när han blev sjuk. Sen blev han frisk bara någon vecka efter att han hade varit på den här undersökningen. 3 månader sedan kom han in och ni ser att proteinprofilerna ligger kvar ungefär där han var när han var som sjukast, och sen så åker han ner här. Så det här är då en person som då har förändrat sig väldigt mycket, och det visar också att man har följder av sin sjukdom, åtminstone enligt blodprofilen, långt efter att man känner sig helt frisk. Här har vi en annan intressanta saker som man kan titta på. Här har vi ett protein som vi vet har väldigt högt uttryckt i kvinnor. Det är ett ganska berömt protein. Och här ser ni alla kvinnorna, och sen så ser ni då att det finns betydligt lägre mängder av den i alla män. Men sen har vi då den här personen som har ganska högt uttryck av den här, och det är samma person som sen så att säga även 3 månader senare, 6 månader och där, ligger kvar på höga mängder av det här då ganska, jag skulle säga, kvinnliga proteinet. Och det visar sig då att när vi tittar i litteraturen så är det känt att vid vissa typer av cancer så får man ett ökat uttryck av det här proteinet. Och nu är vi liksom, håller vi på att undersöka nu vilken typ, vi tror att den här personen har en cancer, men vi vet inte vad. Och det finns absolut ingenting som tyder på att han har en cancer. Så det här är väl ett ganska bra exempel på att man kanske kan hitta ett sätt att hitta en cancer tidigt. Sen är det ju intressant att börja koppla proteinmönster med olika typer av kliniska liksom, diagnostik. Här är bara ett exempel som visserligen är känt. Och det är leptin, det här proteinet jag pratar om, som har att göra med fetma och BMI. Och då ser ni här att om man jämför nu då det här proteinet med BMI, ja, det är inte en perfekt korrelation, men man ser ändå att det är precis det som man kanske förväntar sig. Sedan tänkte jag bara säga lite grann också att vi kan ju nu också börja göra analyser proteiner och koppla den till RNA-mängder. I det här fallet så är det lite intressant, för det här är då, när vi tittar på RNA så gör vi det i blodceller generellt. Medan då när vi tittar på proteiner så tittar vi på det som finns lösligt i plasma. Men då vet vi från vår egen data här nu då, att det här proteinet, folatreceptor, bildas just i blodceller. Och det är där den finns. Och då skulle man kunna fråga sig, ja, kan vi se redan på RNA-nivå att det här proteinet borde finnas mindre av i plasma? Och precis det ser vi därför att det råkar finnas 2 nivåer av den här receptorn. Så ni ser att det är 4 killar och 5, om vi nu kallar 50-åriga gubbar för killar, och 3 stycken kvinnor som har väldigt höga nivåer av den här. Och det har den både då på proteinnivå och på RNA-nivåer i blodceller. Så att det här är ganska kul för oss som håller på och jämför de här olika teknologierna. Så att vi är inne nu i en intensiv fas där vi nu slänger alltså alla de här olika sakerna på de här individerna och följer dem. Och vi har då börjat nu närma oss slutet på den här 2-årsperioden där vi nu försöker nå integrera alla de här olika datat. Och vi har redan, vi är uppe ungefär 500 gigabyte data som nu vi måste så att säga analysera. Och då kommer man till någonting som är kanske det viktigaste då för oss. Och det är kanske lite arrogant att ta ett citat av mig själv. Men när det kommer till att titta på big data så är det inte genereringen av data som är viktiga, utan att skapa kunskap. Och det bästa är då om kunskapen kan, som precis Anna visade då, också leda till kliniska applikationer. Och det här vet inte vi än. Just nu är vi då inne i en fas där vi genererar, tror jag, mer data om individer än någon annan i världen.
Vi har de bästa systembiologerna, bioinformatikerna, men om vi får någonting som är användbart, ja, då kommer vi att vilja skala upp det här och köra åtminstone delar av det här på lite större material människor än de 100 som vi nu kör. Så att det här är ett extremt kul projekt så till vidare. För hälften av de här personerna, också ett dream team, är kliniker och läkare. Och ungefär hälften är lite mera tekniker, om man nu säger så, och mera bioinformatiska. Så att tillsammans då hoppas vi då kunna producera någonting som är roligt för framtiden och för som vi skulle kunna använda både egentligen för att titta på hälsonivåer och, och så vidare, men också att upptäcka sjukdomar tidigt. Det är alltid intressant eller viktigt att få finansiering för sånt här. Det här är inte billigt. Även om det har blivit på sätt och vis billigt, så tillvida att Hjärt- och lungfonden och Wallenberg har ju stött den här ursprungliga Skapis. Så det så att säga var finansierat när vi kom in i det här. Och sen har vi då fått ett lite mindre anslag ifrån Erling Perssons och H&M. Så att det är väldigt bra om ni går och köper en t-shirt eller socka här imorgon. Så vi kan, men vi är otroligt tacksamma till de här privata stiftelserna för det jobb som de gör för att liksom göra den här typen av forskning. Sen måste jag också säga att jag är lite stolt över att varit med och starta det här Science for Life, eftersom det är då egentligen en förutsättning för att vi ska kunna göra den här typen av forskning. Och med det, jag vet att vi ska liksom ha en middag här om minus 5 minuter, så tänkte jag bara visa den här bilden igen och säga, här är var vi är, sjukhuset. Och sen har vi SciLife Lab nu, där vi då i de här två byggnaderna har gått från 0 personer för 6 år sedan och är nu 800 personer, vilket är ganska kul. Tack för det. Tack Mattias. Jag tycker ändå vi kan kosta på oss ett par frågor, om det finns, om ni inte har mättats. Ja, Maria. Var det svårt att få frivilliga till det här programmet? Inte alls faktiskt. Det är intressant det här är då att vi hade väldigt mycket diskussioner med etiska kommittéerna om vad ska vi rapportera tillbaka. Och till slut så fick vi ville nämligen rapportera tillbaka mycket mer än vad vi sen fick tillåtelse till. Och jag förstår de etiska kommittéerna därför att mycket av den här datan kan man inte riktigt tolka, inte ens läkaren. Framförallt gäller det genomdata och det här känner ju Anna till ganska väl. Så att i slutändan så var det som så då att vi fick säga att den klassiska kliniska diagnostiken som den kan vi rapportera tillbaka. Och det här betyder då att de här personerna får ju då en ganska avancerad hälsoundersökning var tredje månad. Och många av de här var ganska motiverade och det är därför vi har fått 99 att stanna av 101. Nej, alltså det är otroligt enkelt faktiskt att få folk att gå in i den här typen av... Men vi vet väl inte riktigt vad som händer om vi ska försöka skala upp det här till 10 000 individer och ännu mer kanske. Jag tror att jag själv skulle väldigt gärna vilja vara med här, men det får jag inte. Skulle du vilja vara med? Nej, absolut. Det är faktiskt lätt. Hur hanterar ni såna här fall som då kommer upp, till exempel den här personen som ni såg någon konstig avvikande protein? Ja. Uttryck. Nej, men alltså då måste man ju då, för att kunna gå tillbaka till den så måste vi gå tillbaka till etiska kommittén och ansöka då om att få gå tillbaka till i sådana fall honom. Och det är fullt möjligt. Då får man ta det liksom fall till fall. Ja, då får man ta det fall till fall. Men jag kanske ska hävda att vi vet faktiskt inte än om han har en cancer. Så att, men det finns ganska mycket som tyder på det. Har ni kollat någonting? Jag vet ju att det är den här Skapis, man ser enormt stora skillnader på socioekonomiska förhållanden. Ser ni någon skillnad även innan det ni gör, om ni har från olika socioekonomiska grupper? Absolut. Det är ju, nu är det så att
Vi har inte lika dramatisk mellan områden i det här projektet, utan tyvärr tycker jag att de flesta av de här kommer från, om vi skulle kalla det, bra socioekonomiska förhållanden. Men man kan ju stort sett mäta på BMI var de kommer ifrån. Och det gör ju då liksom att... Men alltså, vi har inte gjort den typen av analys, och vi har nog lite för litet underlag för det. För det är trots allt bara 100 personer. Och jag skulle vilja säga att det här är en pilot för att se vad är det som sen vi ska använda oss av, för att vad är det som är liksom det bästa att använda. Och det vet vi inte riktigt än. Men det är ju väldigt dramatiskt. Sen tycker jag är lite förvånad över hur stabila alla är genom alla tester, genom BMI, de kliniska testerna. Det mest dramatiska är liksom vitamin D-nivåer som liksom går ner på vintern och upp. Och det ser vi ju jättetydligt. Liksom. Nu har vi låga mängder. Okej, då tycker jag vi gör så här. Jag ska inte ägna många ord, men jag tycker ändå det är värt att reflektera. Det här handlar om allting från 2001, första genomet. Jag skulle vilja att ni alla fyra kommer upp förresten. Och från att vi sekvensar ett genom till att vi plötsligt använder genetiska avtryck eller proteomiska avtryck från plasma till exempel, till att till och med kunna studera hur en bagare förändras när han slutar äta russin och deg. Det tycker jag är helt fantastiskt. Jag tycker vi har en liten gåva. Fantastiskt det de berättat. Det gäller att prata.